Hej och välkomna till Wikipedia-dagen 2022. Jag heter Britt Stakston och är styrelseledamot. Vilket jag är väldigt stolt och glad över. Extra så efter att ha hört verksamheten presenteras på årsmötet innan av det eminenta kansliet. Så det här blir ett roligt verksamhetsår att följa framöver. Hej till er som är med online och hej till er som är här i rummet. Vilken lyx, vi är nästan 30 här snart. Så det är ju väldigt, väldigt kul att kunna ses. Årets tema är hembygd och lokalhistoria. Och jag tänkte bara lite kort inleda innan vi tittar lite närmare på det eminenta programmet för eftermiddagen. Om att det är onekligen så att vi lever i en tid då allt går väldigt snabbt och förändras, oavsett om det handlar i en positiv riktning och möjligheterna som det faktiskt finns i att till exempel öppet dela kunskap med varandra och hur det kan bidra till positiva samhällsförändringar. Tillgången till fri kunskap är ju fundamentalt i det och nya sätt att arbeta med det på. Men föränderligheten gör också att det kommer och sker oväntade saker. Sånt som raserar mycket av det man känner till. Vi har som sagt en pandemi bakom oss på många sätt och vis. Åtminstone befinner vi oss i en väldigt ny fas av pandemin. Men den fick oss ju att på väldigt kort tid förstå hur allting kan tvärstanna. Och många drabbades svårt, människor med redan sköra arbetsvillkor, extra så. Men också ur ett demokratiskt perspektiv, 79 val ställdes in. Det visar på att det finns faktorer som förändrar saker. Och när vi nu precis har andats ut från det, att också ha då, när vi är redo för en omstart, så sker den storskaliga innovationen av ett land i Europa som vi faktiskt inte kan glömma i det här rummet just nu heller. 44 miljoner ukrainare har fått sin vardag krossad och på 8 veckor har drygt 10 miljoner fått lämna sina hem och 13 000 civila dött enligt de senaste siffrorna. Som man förstås hittar i fantastiska Wikipedia-artiklar oberoende av vilket ämnesområde man väljer att titta närmare på kring den här frågan. Ett land mitt inne i sin egen demokratiutveckling som slåss för sina liv och rätten till sitt land. Och vi kan följa det här kriget i varje detalj via en mängd olika digitala kanaler. Och även kampen om att rädda sitt kulturarv. Monument förstörs, museer plundras och en medveten utrotning av all ukrainsk kultur sker. UNESCO rapporterar den 14 april om att det är 102 kulturarvsinstitutioner som förstörts. 47 religiösa byggnader, 9 museum. 28 historiska byggnader, 3 teatrar, 12 monument och 3 bibliotek för att nämna några av de officiella siffrorna som finns på den förstörelsen. Men det handlar inte bara om de här självklara måltavlorna som privata och statliga kulturinstitutioner är utan också en radering av mycket av sånt vi kommer få höra om under eftermiddagen. Som idag när vi ska dyka ner i hembygdsarv och lokalhistoria. Vi kommer ju också göra internationella utblickar. Men det som händer i Ukraina rör ju också privata samlingar. Det finns ett fantastiskt litet museum, eller fanns, i just som heter Klubb 8-bit som fanns i Mariupol. Där det fanns en samling med 500 unika föremål från 50-talet som rör datorutvecklingen. Och som ger en bild av den sovjetiska datautvecklingen och även den ukrainska under senaste fasen. Det är en otrolig IT-hubb som Ukraina har huserat och förhoppningsvis snabbt kan plocka upp igen. Men det är också privatpersoners egna kulturprojekt. På SVT förra veckan under helgen såg vi ett fantastiskt inslag om en privatpersons klädessamlingar som han förtvivlat försökte rädda genom att åka upp i bergen och hoppas att inte angripas. Material som ännu inte är digitaliserat och inte ens samlat för en offentlig visning. Men det är ju den här typen av material som samlas av människor över hela världen. Och även de nedtecknade familjehistorierna som försvinner som ännu inte har funnit andra former. Det är ett innehåll som också visar hur riktigt brännande och kraftigt ett kulturarv är en av de här museerna, Majdanmuseets samlingar, som ju har bevarat, samlat in, ställt ut objekt och muntliga berättelser
från den politiska protesten som pågick mellan 2013 och 2014. Det är ju ett kulturarv som inte bara handlar om historia utan om hela den nationella och kulturella identiteten som utsätts för angrepp från Kreml och Putin just nu. Det är inte bara historia som är samlat utan det handlar ju om värderingar, motstånd, kamp för självständighet som lever vidare länge. Och det är en ynnest att vi ska få ägna några timmar den här eftermiddagen åt att dyka ner i den här typen av minnessamlingar, hembygdshistoria och hur man också digitaliserat dem och vad som händer med det materialet. Och samtidigt som den ukrainska kampen för frihet och sitt kulturarv blir en slags fond för att påminna oss om hur allt hänger ihop. Våra hembygders historia och våra olika kulturarv lever vidare genom oss. Och det jag är helt övertygad om att vårt viktigaste redskap för att hantera framtiden är just vår förmåga att blicka bakåt och bygga broar till det som händer nu. Och hur allting binds samman med vår dåtid. Och till detta har vi 10 fantastiska programpunkter. Och det tänker jag mig att lite snabbt bara ge en blick av så att ni verkligen stannar kvar hela eftermiddagen. Vi ska titta lite på hur man skaffar sig mer lokalhistorisk kunskap, hur man själv kan bidra. Vi kommer också titta på något som engagerat hela världen. Det handlar förstås om hur man flyttar en stad 3 kilometer österut, nämligen Kiruna. Vad innebär den flytten för lokalhistorien? Och vi knyter an med ett besök i Rikkevärlden och Kiruna i anslutning till det. Sen får vi genom hembygdsföreningen mer om lokalhistoria ur ett hembygdsperspektiv. Och det följs sedan upp med ett panelsamtal med staden som hembygd som tematik. Titta på det lite forskningsteoretiskt men också med exempel från Göteborg och Helsingfors. Sen tar vi oss ut i världen och möter en forskare som har tittat på ett projekt om hur turismen påverkas av information som uppdateras på Wikipedia. Och med de internationella utblickarna återvänder till Sverige och får veta lite mer om ett projekt som de av er som deltog på årsmötet hörde om, Wikipedia för hela Sverige. Och avslutar med årets Wikimedia-pris. Så ni ser vilken fantastisk eftermiddag vi har med oss. Och framför oss, och då tänker jag mig, om ni var vakna så har ni hört att det där var ju faktiskt bara 9 programpunkter. Och det handlar om att jag hoppade över fikat. Nog så viktigt, vi får en chans att träffas och ni som är med online vet att ni får en paus. Och det gör vi fram emot 15:25 har vi fikapaus. Och med det tänker jag mig att vi dyker ner i programmet och med oss ska vi då presentera den första talaren som är Susanne Nylund Skog som ska presentera den digitala plattformen Folke. Välkommen upp Susanne! Du är forskningsarkivarie vid Institutet för språk och folkminnen i Göteborg. Just precis. Ja, hej. Kul att du är här! Tack! Då ska vi se. Jag är alltså forskningsarkivarie på avdelningen för arkiv och forskning i Göteborg. Och det ingår i en myndighet som heter Institutet för språk och folkminnen. Vi är direkt underställda kulturdepartementet och har avdelningar i Uppsala, i Stockholm, språkrådet. Och sen har vi också arkivsamlingar i både Lund och i Umeå. Nu ska vi se så jag kan trycka rätt på. Den där. Nej. Jag vet inte riktigt vilken du vill att jag trycker på här. Den tänkte jag. Ja, precis. Men det hände ingenting. Då får vi ta tillbaka vekaren kanske till den här. Nu! Där. Och då kan du trycka. Nu kan du trycka fram. Yes. Ja, här ser ni vårt uppdrag. Vi har ett ganska brett uppdrag så jag ska inte gå in på alla detaljer. Men det huvudsakliga uppdraget för institutet då är att bedriva språkvård och på vetenskaplig grund och öka
levandegöra och sprida kunskaper om språk, dialekter, folkminnen, namn och immateriella kulturarv. Och jag arbetar med de senare där, folkminnen och immateriella kulturarv. Som ni kanske vet så undertecknade Sverige år 2011 UNESCOs konvention om tryggandet av det immateriella kulturarvet. Och sen dess har då institutet arbetat med att utveckla det här konventionsarbetet i Sverige. Och vi har också påbörjat, som ni säkert känner till, en nationell förteckning över nu levande immateriella kulturarv i Sverige som heter Levande traditioner. Jag ska inte uppehålla mig vid det, men jag råder er alla att gå in och titta på den förteckningen som hela tiden är utvecklas och är under arbete. Och det finns via vår hemsida då. Vi bedriver också forskning inom vårt verksamhetsområde och så verkar vi för ökad kunskap då i samverkan med andra. Kanske främst universitet och högskolor, men föreningar och annat. Vad är det jag gör för fel? Ja. Det här är bara några bilder på material och så som vi har. För i arkivsamlingarna i Göteborg och Uppsala och i viss mån då även i Lund och Umeå. De består av material från dokumentation och forskning som avser då människors minnen, erfarenheter, språk och kultur. Och här har vi svar på frågelister, vi har ljudfiler, vi har transkriberade intervjuer, alltså utskrivna intervjuer. Vi har fotografier och annat material som är arkiverat då för framtida och även samtida forskning. Och för allmänheten. Och det här materialet är ett väldigt viktigt komplement till historiska källor. Och erbjuder, kan man säga, en unik kunskap om människors liv och arbete. Och vardag, fest, tankar och tro. Från mitten av 1800-talet brukar vi räkna vårt material och fram till idag. Och en av kvaliteterna som med våra samlingar det är att de utgörs av enskilda människors minnen och berättelser. Det är samtidigt viktigt att inte betrakta de här uppteckningarna som historiska dokument. Utan det är viktigt att förstå att de är tillkomna på skilda villkor och förhållanden som har skiftat över tid. Och de har skapats utifrån individers intresse och ett specifikt vetenskapliga synsätt som har rått vid tiden för insamlingen. Och eftersom då tänkte jag så här, eftersom ämnet är för den här sammankomsten är hembygd och lokalhistoria, så tänkte jag ta min utgångspunkt i en upptecknares verksamhet för att på så sätt försöka beskriva och förklara hur materialet har kommit till och hur det kan se ut. Det här är Ragnar Nilsson. Han föddes 1893 inom nuvarande Säffle kommun. Och var bosatt i södra Ny på Värmlandsnäs, alltså det näset som sträcker sig ut i Värnen. Ragnar var en man med många strängar på sin lyra, kan man säga. Han hjälpte till med familjens jord- och skogsbruk. Som ung tjänstgjorde han i perioder som folkskollärare och som vicepastor. Förutom att han var en flitig tidningsskribent arbetade han också som posttjänsteman. Men framför allt var Ragnar Nilsson en av Sveriges allra flitigaste folkminnesupptecknare. Han brann för, kan man säga, och försörjde sig faktiskt också på att dokumentera äldre tiders föreställningar, traditioner och berättelser. Och som många andra under det tidiga 1900-talet upplevde han att Sverige höll på att förändras. Från att ha varit ett jordbrukssamhälle till att bli någonting annat. Vad visste man inte riktigt. Med varje år som går till ända försvinner horder av folkminneskatter som aldrig mer skola bliva tillgängliga, skrev han på 1920-talet. Och det gällde, menade han och många med honom, att rädda det immateriella kulturarvet undan glömskan. Inte primärt kanske i syfte att det skulle leva vidare, som vi nu gör med immateriella kulturarv, utan för att spara det i arkiv för samtiden och framtiden. Men kanske tänkte sig Ragnar och många med honom att någon gång i tiden skulle det återbördas till folket runt om i Sverige. Ska vi se, trycka där.
Efter uppmuntran då från Folkminnesarkivet i Göteborg så gjorde Ragnar sina första uppteckningar då på 1920-talet. Och han började med att intervjua äldre släktingar och bekanta på Värmlandsnäs om hur det var förr i tiden. Efter instruktioner från arkivet fokuserade han på sånt som på den tiden rymdes inom begreppet folkminnen. Han ställde frågor om folktro, alltså icke-officiella trosföreställningar. Vad trodde man om tomtar? Hur såg maran ut? Vad berättades om djävulen? Ett annat område för intervjuerna var det som kallades folksed. Alltså särskilt var det då årets fester och livets högtider. Hur firade man jul för, eller midsommar för den delen, och hur gick ett bröllop till för 75 år sedan? Och till sist intresserade han sig för sånt som i samtiden gick under benämningen folkdikt. Det var sagor, sägner, visor, gåtor, rim, ramser och så vidare. Här ser ni en text från ett påskbrev som var väldigt vanligt på den här tiden. Och då står det så här: smörjan som jag kokat har, lita på att den är rar. Taga nu ni bra av den så kommer ni nog snart igen. Nu ska vi se. På 1920-talet då, när han var som verksam, Ragnar, då var ju inspelningsutrustning ovanlig. Den var både otymplig och dyr. Och här ser vi inifrån, jag är väldigt förtjust i den här bilden. Det här är insidan på en inspelningsbuss som användes i mitten av 1900-talet för att göra inspelningsresor. Man åkte alltså ut med den här bussen till människor på landsbygden och tog den även och skeppade den över till Amerika och gjorde inspelningar där på 1960-talet. Som vi har i vårt arkiv då. Här ser ni den senaste formen kanske av inspelningsutrustning där nere, en sån här liten väldigt bra ljudupptagare. Likhet då med de flesta andra upptecknarna så skrev Ragnar istället ner berättelserna som han fick höra i sina egna anteckningsböcker. Och sen så skrev han rent om på särskilda uppteckningsblanketter han fick av arkivet. Och jag tror ni som var lite uppmärksamma har märkt till den här, det här, jag ska inte läsa den för det. Men han har här intervjuat då Carl Nilsson som är hans far som var född någon gång i mitten på 1800-talet. Så de här blanketterna fyllde han sen i och skickade till arkivet. Han arbetade för arkivet i mellan 1920 och 1950. Och besökte alla socknar i Värmland. Han var också och gjorde intervjuer i Bohuslän, i Halland, i Västergötland och i flera andra landskap. Idag finns ungefär 50 000 uppteckningar gjorda av Ragnar Nilsson i våra samlingar. Och de här samlingarna är nu tillgängliga då via en plattform som vi har kallat Folke och som jag tänkte återkomma till. Men jag ska göra en liten tur runt om bara. Och Ragnar, han var ju inte ensam. Det fanns ju upptecknare runt om i Sverige. Man kan nästan betrakta det som en folkrörelse. Jag tror att det är svårt för många av oss att förstå hur utbrett detta var, viljan att bevara det som man såg framför sig, hur allting bara gick förlorat. Det började med emigrationen, nödåren, sen försvann, allting löstes upp, befolkningen ökade, alla for inte städerna, gav upp jordbruken. Och sådär, va? Så man såg saker hända mitt framför ögonen på en. Saker som man hade föreställt sig hade pågått varit densamma i hur länge som helst. Va? Så att det var väldigt, väldigt många som var engagerade i det här och samlade in material. Och så han var verkligen inte ensam. Och insamlingen då, som den här tidens insamling, framförallt då i början av 1900-talet. Den slutar ju inte med Ragnar och hans samtida, utan den fortsätter ju alltjämt. Och många av er som är engagerade just i hembygdsföreningar och så vet ju att det fortgår fortfarande. Och vi har också digitala insamlingar och mycket annat som pågår. Vi brukar säga att vi har nu i arkiven, och det här förändras hela tiden, men skriftliga uppteckningar som idag går till ungefär 24 miljoner sidor av olika format. Från då stora kartor till väldigt små lappar med ordbeskrivningar till exempel. Och i arkiven har vi också då, som jag nämnde, bilder och inspelningar. Och vi har, vill jag verkligen poängtera, väldigt stora samlingar med inspelningar av talat språk. Och de äldsta är från 1890-talet. Och den här datamängden är enorm.
ungefär hälften, eller nu är det mer, men ungefär hälften av materialet var digitaliserat, så skulle du då ta och lyssna igenom med en enda gång, 8 timmar om dagen, 5 dagar i veckan, skulle ta mer än 6 år, så ni får någon slags dimension. Och jag menar, ska det här kommenteras och göras sökbart, så tillkommer ju ganska mycket arbetstid. Och det är ju paradoxalt nog också anledningen till att det så sällan används, eftersom det är så svårt tillgängligt. Och arbetet med att tillgängliggöra samlingarna, det är ju en av myndighetens liksom stora centrala uppgifter idag, som på så många andra platser i Sverige och andra, på andra platser i världen som du nämnde. Och det har pågått i årtionden, och delar av materialet är då också publicerat digitalt via plattformar, och jag tänkte liksom ge några sådana exempel för er. Här var bara, ska vi se. Här är dialektkartan, och den består av 750 inspelningar från åren 1935 till 1970. Och många av de inspelningarna gjordes ju primärt för att man ville höra hur det lät att tala dialekt, så att folk fick i regel prata fritt. Men samtidigt så var ju de som åkte runt med de här inspelningsbussarna och på andra sätt och gjorde inspelningarna intresserade av vissa frågor. Så de var verkligen kulturhistoriskt intresserade, så att de talade ju mycket om sådana frågor och väldigt mycket om hur det var förr i tiden. Speciellt arbetet inom lantbruken då, som man såg var på väg att försvinna, redskap och metoder som man använde, men också hur olika högtider firades. Och de här inspelningarna har ju tillkommit under förhållanden som idag knappast skulle godkännas ur ett forskningsetiskt perspektiv, och det här ställer till en hel del problem och eller utmaningar, om vi uttrycker oss annorlunda. Och inför arbetet med dialektkartan har vi framförallt då valt att avgränsa oss till äldre inspelningar, det vill säga intervjuer med personer som i de flesta fall alltså är döda. Men en viktig del av projektet genomfördes av 2 assistenter som tog kontakt med spårade anhöriga, tog kontakt med dem och bad dem om ytterligare information kring inspelningarna och om godkännande för att sprida inspelningarna. Och av de här 750 så var det en inspelning som vi inte fick godkännande för. Och då stoppar vi, tar inte reda på varför. Men majoriteten blev att vara väldigt glada. Och kom med massa ny information om de här personerna som vi adderade till den här kartfunktionen då. Och de skickade med brev och korrespondens och fotografier och sånt där. Och sen i anslutning till den här kartan så kan man då också finna artiklar som är relaterade till de etiska aspekterna av det här arbetet. De kanske kan vara inspirerande för någon som arbetar med liknande material då, tänker vi. Här ser vi bara exempel på hur det ser ut när man har klickat på kartan och så har man hittat en inspelning. Och det här är med Otto Karlsson. Han är född 1883 i Svarteborgs socken. En annan digital plattform är sägenkartan. Och där har vi tusentals berättelser om väsen och föreställningar i folktron. Och de är kopplade då till den orten där de har samlats in. I nuläget så innehåller det ungefär 10 000 arkivuppteckningar om sägner, som ni ser då, både från Sverige, Finland och Norge. Det är ett samarbete med Finland och Norge det här. Nu har jag fått med Finland på kartan där, men det är, så att ni ser hur det kan se ut. Ni känner säkert till vad sägner är, och många i vår tid är ju bekanta med Bengt av Klintbergs arbeten med vandringssägner. Men sägnernas form var likadan på 1850-talet, 1950-talet som den är nu. Alltså det är muntligt överförda berättelser där berättaren vill göra anspråk på att det som berättas verkligen har inträffat. Och det har en väldigt, de är korta, för det mesta har en fast struktur. Här berättar en person om pappans möte med ett stort kvinnfolk. Hon hade bröst så stora som ett fat och de hängde och slängde nästan ner på magen. Det här är ett motiv som vi då känner igen som har på med det här. Då förstår man att det här är skogsrået han har träffat. Och så stannade han hästen och såg sig tillbaka för att han skulle se en ordentligt. Men då var hon borta.
när han skulle börja köra igen så höll han på att inte ta sig ur fläcken. Hästen drog så att han var svett. Men när han kom ut i skogen så drog hästen lätt igen. Men det var det som det skulle dundra i skogen. Han vågade inte se tillbaka för att han inte skulle bli sittande fast igen. Man får undvika att titta på skogsrået. Man får undvika att titta på denna kvinna med de här jättestora brösten. Det var liksom grejen. Va? För hon, då tog hon makt över honom. Så att när han kom bort därifrån så kunde han då köra hästen fritt igen. Ja. Nu ska vi se, hur har jag det med tid? Jag liksom... Jag kan ju... Den här ska jag också bara ta innan jag går till Folke. Därför att den här har jag arbetat ganska mycket med och är väldigt stolt över. Och den råder jag er att gå in. Det här är en plattform som vi kallar I rörelse. Den handlar, vi med tanke på migrationssituationen, som speciellt vad som hände 2015, så ville vi liksom visa att vi i våra samlingar, som man tänker sig är så svenska, att det finns jättemycket migrationsberättelser och erfarenheter av migration som ligger dolda. Och inte minst då emigrationen till Amerika. Och många, ungefär 18% av svenskar, ni vet att ungefär en femtedel, kanske till och med en fjärdedel av Sveriges befolkning emigrerade under perioden 1850 till 1920-30. Och 18% av dem återvände. Så att vi i Sverige är ju inte bara blivit amerikaniserade på senare tid genom reklam, utan Amerika har ju haft ett stort inflytande på vårt samhälle, och det kan man se i våra samlingar. Så att då har vi gjort en plattform där man kan följa olika personer, deras, och så får man åka omkring här beroende på var de befinner sig i berättelserna. Och sen så har vi en kunskapsbanken, kan man gå in och läsa specifikt om olika saker. Och här har jag bara tagit ut ett litet snitt från det som har med Amerika att göra. Okej, så när vi har så mycket plattformar som vi håller på att jobba med och som aldrig blir färdiga, varför har vi då startat Folke? Kan man fråga sig. Oj, ska vi se. Nej, nu gjorde jag alldeles bakgrund. Nu ska vi se. Här är Folke. Ja, därför att vi måste hitta sätt att få ut vårt material. Det som man oftare efterfrågar. Hembygdsforskare, lokalhistoriker, enskilda personer som har hört min mamma var visst intervjuad någon gång på 50-talet. Har ni det materialet? Har ni något skrivet? Och därför gjorde vi den här plattformen där vi också då kommer, som jag hoppas kunna visa er, där vi också ber om hjälp med att skriva ut och skapa en riktigt rik plattform. Vi ska se då. Den är tre delar. Och det är då tillgängliga material för en intresserad allmänhet i första hand, men i andra hand också för forskare. Men vi vill också göra med hjälp av personer som använder den också öka möjligheten att söka materialet på kors och tvärs. Jag menar, när materialet insamlades så gjorde det en vissa premisser och med vissa indelningar. Till exempel så kan man inte bara rakt av söka på tomte i våra samlingar. Därför att en tomte finns inte, för den tomten ligger under dragväsen. Och dragväsen är sådana som tar mjölk från boskapen i laddgården. Hänger ni med? Så att liksom då måste man känna till att det är ett dragväsen, och sen så kan man hitta någonting om tomten. Så att liksom vi måste omkategorisera materialet, men utan att förlora kopplingen till de gamla kategoriseringarna. Och det här är ju ganska komplicerat, som ni säkert förstår. Så vi hoppas ju också att samtidigt kunna göra det då. Men det ska bli i slutändan, hoppas vi, att det är tre delar. Folke sök, Folke forska, som är där man kan få, kan man säga, ett password, eller vad man ska kalla det, kunna gå in längre och djupare i våra samlingar. Och varför inte vi bara smäcker ut allting igen? Det är därför att vi får inte göra det. Vi är en myndighet. Vi måste värna om de enskilda personerna som har bidragit. Så det här materialet som finns på Folke sök nu, det är material som har tillkommit 1951 eller tidigare. Det är alltså sekretessperioden är över. Men även då måste vi faktiskt försöka kontrollera materialet. För att vi lever mycket längre nu. Och det är inte, skulle inte vara speciellt trevligt för någon om man fick höra att nu finns det material där det står om vilken hemsk granne din pappa var. Eller vilken, vi har väldigt mycket historier om präster till exempel. Det kan vi inte bara lägga ut hur som helst. Va? Prästhistorier var väldigt vanliga förr i tiden. Och de är ganska hemska faktiskt. Delvis.
men okej. Okay. Då ska vi se. Just nu innehåller Folkesök ungefär 150 000 sidor uppteckningar från Västsverige huvudsakligen. Det för det var vi i Göteborg som startade den här verksamheten för att se hur vi skulle kunna arbeta med det. Och det är då 70 år och äldre. Och sen så kan man då gå in på Folkesök och också sen skriva av och titta på materialet. Och så man kan också ladda ner det på sin egen dator om man vill göra en egen förteckning. Om man till exempel är intresserad av en viss ort då, så kan man liksom ladda ner allt material eller göra en egen förteckning i våran funktion. För att här, det här vill jag göra mitt eget lilla arkiv, apropå att spara för framtiden också. Ja. Och varför heter den då Folke? Jag ska egentligen bara avsluta med det, för jag tycker att det är värt. Och då tänker man, ja men det måste vara folkminnen eller folk någonting. Men det är Folke Hedblom som var en av de största insamlarna eller ivrarna. Han var knuten till dåvarande dialekt- och folkminnsarkivet i Uppsala från 1930 till 1970-talet. Och en av dem som ivrade för och som åkte runt i den här, ivrade för inspelningar som åkte runt i den här bussen som jag visade bild på förut. Och var med i Amerika vid två tillfällen och gjorde inspelningar. Och han gjorde ju väldigt stora insatser för att samla in material. Och det är det här materialet som finns nu tillgängligt via de här funktionerna som jag har velat visa er. Sen är då frågan. Ja, jag har inte så mycket mer att säga, men vill ni att jag ska demonstrera folk? Eller liksom, det vi kan göra, vi har 8 minuter kvar, det är att vi kanske tittar om det är någon som har ställt någon fråga. Eller om det finns en fråga i rummet, kanske kopplat till Wikipedia-arbete på något sätt eller så. Om jag också... Förlåt, får jag bara upprepa frågan så att den finns till inspelningen. Att vi fick en fråga om dialektprov och upphovsrättsrelaterat till det. Ja, det är så. Och jag är ju då inte jurist, jag är inte juridiskt utbildad, så jag kan inte exakt svara på dig hur det förhåller sig. Men det är oerhört problematiskt. Och det är framförallt problematiskt att plocka ur inspelningar. Att bryta ner dem. Alltså, det här är ett problem som vi även har brottats med lite i den här Folke. Därför att ni vet ju själv, om jag vet inte några av er som har varit med i media och man blir citerad, då kan det ju ibland upplevas som att de har ryckt någonting ur sitt sammanhang och sen gett det till ett helt annat kontext. Va? Och då känner man sig, men sa jag verkligen? Ja, det sa du, det har vi inspelat här. Nu får du stå för det. Och det är liksom, det är inte etiskt försvarbart för oss. Va? Så att vi kan ju, även om vi skriver ett avtal med dig då, som person och säger så här, så kan ju du aldrig ansvara för vad som händer vidare. Om andra går och laddar ner de här grejerna och gör dem i såna här, vad heter det, när man gör såna här korta snuttar som folk håller på med presidenter och annat. Vad heter det? Memes. Och sånt. Och det är, vi kan inte det helt enkelt. Vi får ofta förfrågningar om det av folk som vill sammanställa just ljudande material. Och i det här materialet så går det inte heller att ladda ner bara fragment, utan det är hela uppteckningar som man får sammanhanget som är gör det möjligt. Jag vet inte om det var svar på det. En liten del av svaret. Men också... Ja. Jag tror din fråga hörs om du säger ja, den. Ja, nu finns den också i skrift här. Finns det planer på att börja använda en öppen licens för material istället för DC by ND? Återigen, oj, juridisk fråga. Jag tror inte att vi kan det som statlig myndighet. Och det vet kanske ni mer om än vad jag vet om det. Men jag, alltså, som statlig myndighet är det en väldigt speciell position faktiskt. Därför att vi värnar ju också om eran integritet. Och nu med nya GDPR-lagstiftningen så har det blivit ännu mer restriktion. Och jag menar inte det i negativ bemärkelse. Men det är bara att det är ännu svårare att navigera i det här fältet. Så många saker har vi ändå inte prövat.
man kan liksom säga så här att när materialet landar på våran server, om vi gör en fråge, till exempel en digital frågelista som vi har ganska ofta, när det landar på våran server, då är det egentligen, då får vi inte lov att ändra det egentligen, va? För att då har vi, då är det myndigheten som har ansvar för det, och det här är jätteproblematiskt. För som forskare så kan jag inte forska på det materialet, för det är inte etiskt. Så att liksom där står forskningsetiska principer på kollisionskurs med det här. Och GDPR blir också problematiskt. Så vi vill hitta liksom sätt att okej, det landar på våran server. Forskare kan gå in och ordna upp det här materialet så det är etiskt försvarbart. Och sen sprida det. Men än så länge har vi inte hittat en sån lösning. Så att, precis. Ja. Fick en kommentar tillbaka här. Att CC BY ND är emot rekommendationer för myndigheter. Så det känns som någonting som vi kan säkerligen kan hjälpa till att prata med juristerna. Ja, precis. Precis. Det tror jag är jätteviktigt. Ja. Det tror jag är jättebra. Vi har ju jurist vid myndigheten som har arbetat några år nu just för att de här frågorna blir mer och mer komplicerade. Jag har fått en fråga också där. Vilka möjligheter eller kopplingar, möjligheter till kopplingar eller samarbeten med Wikimedias projekt ser Susanne? Jag ser jättemånga möjliga kopplingar. Och inte minst när det gäller korta liksom, kunskapsartiklar kopplade till såna här samlingar och sånt. Va? Alltså, vad spännande det skulle vara om någon hembygdsforskare ville skriva lite grann om just den trakt som den personen har liksom blivit mer eller mindre expert på eller så. Och sen kunde vi addera den till samlingar. Eller om man sökte nu då på Ragnar Nilsson här i Folke. Och så kanske det är någon som känner till honom eller vars mamma har blivit inspelad hos sig. Alltså, så allting som just den kunskap som arbetar besitter, den är jättespännande om den kommer oss till godo som jag ser det. Jag vet inte vad ni ser. Ser ni andra möjligheter nu när jag har hört mig prata? Som liksom... Man reflekterar över den generella utmaningen med att så mycket berättande sker konstant. Ja, ja. Och det är ju inget material som bara ni eller någon annan folkminnesaktör kan samla in. Och så upplever man kanske att man berättar det en gång till. Mm. Men de här aktuella insamlingarna som görs. Jag minns under MeToo-rörelsen hur det ledde till att man på det sättet när man efterfrågade berättelser. Och det kanske man upplevde delades friskt av alla hela tiden. Men när man efterfrågade på det sättet så kom det ju faktiskt in, hörde jag att Nordiska museet berättade om vittnesmål från äldre kvinnor som aldrig hade berättat för någon annan, men kände att det här var tillfället att teckna ner min berättelse kopplat till hur frågan diskuterades i samtiden nu och skicka in där. Och kanske startade det en process att man sen går och berättar och pratar med sin familj. Men... Absolut, det tror jag är alldeles rätt. Jag måste bara poängtera det faktum att det materialet är inte tillgängligt. Nej. Nej. Och det är också det så att liksom, för våran uppgift är att sprida kunskapen också. Och det är det som är så. Och jag tänker också att, och inte minst alla insamlingar som har pågått under pandemin. Mm. När Riksarkivet hade någon sammankomst vad det nu var, så pratade jag lite grann om det. Och jag ser en problematik också att vi får... Och nu låter det hårt, men att vi får väldigt mycket åsiktsmaterial som är dagsfärskt. Mm. För det finns liksom. Det finns överallt. Så det behöver inte vi arkivera och samla och lägga möda på. Vi behöver berättande och beskrivande material. Alltså precis det som du beskriver här nu, det är ju sånt som man önskar sig till arkivet. Så får man ju sekretessbelägga det och så. Men för att det är materialet som liksom inte åker omkring i media redan nu och finns för alla och så där är liksom en balansgång. Så, men vi vet inget vad som händer med någon plattformen heller, men jag förstår precis din poäng. Absolut. Men ska vi avsluta och kika lite på folk också, vill du det? Nej, inte mindre. Nej. Det är mer om ni själva är sugna på det. Ja. Jag tror alla är sugna att titta på det, verkligen. Ja, precis. Ja. Jag tänkte väl i och för sig bara säga det då att det... Vi gör ju fortfarande så, det kan vara bra att veta, även det digitalt födda materialet som kommer till oss och det som vi har digitaliserat sparas ändå alltid i pappersform. Mm. Så att bara vi tänker på det här för framtiden. Bra! Maria Strålberg. Ja, vi har lite tid emellan. Det jag ville säga är att man blir ju sjukt nyfiken på att höra
de här rösterna som skulle ta 6 år att gå igenom. Precis, och då ska man gå till dialektkartan och lyssna. Ja. Och det är ju jättespännande. Det här med ljud, alltså, det är så fantastiskt. Mm. Jag förstår precis varför du vill ha de här röstproverna, för att det är liksom, det slår ju allt annat. Ja. Man blir, ja. Ja. Så gå in och lyssna. Mm. Får jag berätta en liten personlig anekdot om vad folkminnen kan göra? Mm. Och då ska jag berätta, jag har ju nämligen läst etnologi och under en period så besökte jag ett arkiv. Och då är det så att när jag var 14 år så bodde vi, det var 2 kilometer till närmaste granne. Jag var ensam hemma, jag valde att inte åka med på semestern men blev plötsligt väldigt, väldigt mörkrädd på natten. Och vaknar av att på vår grusgång hör jag en person gå till vår dörr och ta i dörren. Och jag blir så pass rädd, en 14-åring, så jag ringer till en granne. Och den grannen bodde 6 kilometer bort. Hon kommer och hämtar mig mitt i natten. Och jag minns fortfarande som 14-åring att vakna morgonen efter och bara skämmas. Vad var det som fick mig att ringa till dem? Solen strålade och allt var som vanligt. Och det där är en sån här händelse som finns i min familj. Liksom. Och min son älskade mig att berätta den här spökhistorien. För jag har ju ett folkminne kopplat till detta. För när jag kommer till det här arkivet så slår jag upp den här lilla orten i Västmanland som jag bodde på. Och då finns det ett folkminne nedtecknat av vid 2 skilda tillfällen om en kusk som har setts på natten synas i de här trakterna. Och då blev jag så rädd så att håret stod på mina armar. Att det går att liksom ut och kolla på folkminnen och se. Och man kan koppla det till berättelser i ens egen näromgivning. Så är det ofta. Jättekul, det är en spännande historia. Sånt får ni ta del av om ni besöker. Precis. Så är det. Ja, precis. Och alltså denna fantastiska Ragnar Nilsson. Ja. Men du sa att många har bidragit på det sättet. Mm. Och det är väl på det sättet som också dessa fantastiska wikipedianer som skriver så många artiklar. Det hänger ihop. Ja, det hänger ihop. Ja. Det är väl kanske vår tids folkrörelse i det avseendet. Ja. Ja. Tack så hemskt mycket, Susanne. Tack. Då ska vi se. Har vi med oss nästa talare, tror jag. Jag vänder mig till Josefin. Det vi ska få se nu och höra mer om är att vi ska få höra hur det går när man flyttar en stad 3 kilometer österut. Vi ska nämligen flytten av Kiruna och vad den betyder för lokalhistorien tillsammans med Maria Strålberg som arbetar med kulturmiljöfrågor hos LKAB. Jag ser en annan uppkoppling och nu hörde vi... Hejsan! Hej, välkommen! Jag har så fin bakgrund här, jag sitter i garaget för att komma undan barnen. Varsågod! Ja, tack så mycket. Jag heter Maria Strålberg och jag jobbar på AFRI men är inhyrd hos LKAB där jag har varit de senaste 10 åren egentligen och jobbar med Kirunas kulturmiljö. Jag är konstvetare och museolog i grunden, så det är därför jag har fått ta hand om kulturmiljöerna i Kiruna. Jag har gjort en liten presentation som jag ska ta och visa. Där. Syns det nu? Ja, flytten av Kirunas betydelse för lokalhistorien. Kiruna är ju en ganska ung stad som har funnits i lite mer än 100 år. LKAB grundades 1890 och vid den tiden så fanns det bara tomfjällmiljö här. Men på ganska kort tid så växte en liten stad upp med alla samhällsfunktioner som behövs. Men även om själva platsen var tom så fanns det mycket folk här sedan tidigare. Vi har ursprungsbefolkningen samer, kvärner, lantalaiset och tornedalningar som fanns runt omkring platsen sedan tidigare. Även om det inte just fanns några byggnader vart Kiruna uppfördes. Men sen kom det också upp en hel del nybyggare som
jobbade med gruvan, byggde hus och byggde en järnväg som skulle frakta malmen till Narvik och Luleå. Varför behöver då Kiruna flyttas? Ja, vi har ju den stora gruvan LKAB. Och när man bryter under marken så kommer man närmare och närmare stan. Och då blir det sprickbildningar som gör att delar av staden måste flyttas. Linjen här är det vi ser närmast. Men närmast gruvan är det som kommer att behöva flytta på sig på ett eller annat sätt. Antingen genom att husen faktiskt praktiskt taget flyttas. Eller att man river och bygger upp funktionen någon annanstans. Som ni ser så är det ju ganska mycket stad som ändå blir kvar. Men det största problemet är att vi har själva centrum innanför det här området. Med stadshus, sjukhus, kyrka och själva stadscentrum. Och en hel del bostäder också då såklart. Hittills har en del funktioner redan flyttat som stadshuset. Och nya centrum kommer invigas nu till hösten. För att vi ska kunna på något sätt bevara det gamla Kiruna så jobbar jag på LKAB främst med dokumentation och att flytta byggnader. Så att innan ett hus rivs så dokumenterar vi det väldigt noga. Och även fördelen med att kunna dokumentera de hus som rivs är ju att man kan komma in bakom väggar och se hur det har sett ut tidigare. Så det blir mycket olika dokumentationer på det här sättet. Sen flyttar vi även en hel del föremål som kan användas i nya centrum på olika sätt. På lastbilen ser vi det gamla stadshustornet som flyttas till nya centrum där den idag står bredvid det nya stadshuset. Det kommer även att flyttas en hel del andra byggnadsdelar som kommer att på ett eller annat sätt byggas in i de nya byggnaderna. Från stadshuset sparades det en hel del. Sen jobbar vi också med att fysiskt flytta byggnader för att på så sätt bevara historien. Här ser vi gula raden som den kallas. Det är tre byggnader som tidigare låg närmast stadshuset. De här är från 1900 och tidigare var det var fler sådana här hus. Men några revs för att man byggde stadshuset på slutet av 50-talet. Så det här var en del av det gamla centrum. Och i den här urvalsprocessen när det gäller vilka hus som ska flyttas så har vi sett över dels riksintresset för att hela Kiruna ligger inom riksintresse för kulturmiljövård. Och vad är det då som representerar det här riksintresset? Ja, men det är att Kiruna som stad är byggt kring gruvan. Och då försökte vi välja hus som på olika sätt representerar det här. Den del som är närmast gruvan som kommer att rivas och flyttas, det är också Kirunas äldsta del. Så det vi har fokuserat på, det är främst äldre byggnader från slutet av 1800-talet till ungefär 1920-talet. Vi har också försökt hitta ett urval av byggnader som representerar olika typer av byggnader. Arbetarbostäder, förmansbostäder. Vi har centrumbyggnader. Och den här gula, det är en kyrkoherdesbostad som kommer flyttas till nya centrum. När det gäller placeringen av de här byggnaderna så har vi också tänkt att det ska inte vara en gammal stad, utan det ska vara som årsringar i nya centrum som berättar om hur det har sett ut i gamla centrum. Så att de olika funktionerna har hamnat på olika platser som
representerar de tidigare funktionerna. Centrumbebyggelse i stadskärnan. Bostäder lite mer i utkanten. Och kyrkobyggnader kopplas till kyrkan. Nu närmaste tid så kommer ett gäng SJ-byggnader också att flyttas. Och för att behålla kopplingen till järnvägen så kommer de flyttas norrut till Lokstallet. Så de flyttas inte till Nya Centrum utan de flyttas en bit utanför. Här har vi de här SJ-byggnaderna. Det är 5 stycken som ska flyttas. Och innan de flyttas så dokumenteras också de väldigt noga. Så att vi kan få med oss vilka värden som finns i de här byggnaderna. Så att de renoveras varsamt. Fönster som måste bytas ut byts till tidstypiska hus. Och det som behöver målas om, det målas i de färger som har funnits på husen sedan tidigare. Så det är en hel del arkivundersökningar för att försöka hitta så mycket som möjligt om de här husen. Det största projektet när det gäller just flytt av byggnader, det är kyrkan. Kyrkan kommer flyttas 2026. Men vi har redan nu påbörjat arbetet med flytten. I och med att det är en så komplex byggnad, både hur den är uppbyggd men också i och med att det är en kyrka, så är det mycket som behöver undersökas innan den fysiskt kan flyttas. Kyrkan, den är uppbyggd som en samisk kåta. Och är väldigt öppen inuti, så det gäller att se efter hur man kan lyfta den här byggnaden utan att riskera att någonting går sönder. I och med att det är en kyrka så gäller även en väldigt många skydd på byggnaden som vi behöver se efter innan vi kan flytta den. Så vi behöver tillstånd både från kyrkan och från länsstyrelsen för att få hantera den här byggnaden. Sedan är det också en hel del föremål inuti kyrkan som vi måste undersöka vad vi ska göra med. Kan det flyttas på plats eller måste det flyttas ut ur kyrkan? Men alla dessa dokumentationer och flyttar vi gör, det gör vi för att kunna bevara gamla Kiruna. Flyttar man en byggnad så blir det alltid, den blir ju förändrad. Den hamnar på en ny plats och allt runt omkring blir annorlunda. Men det är ändå en viktig del av Kirunas historia att få med sig byggnaderna. Och det vi inte kan flytta, det dokumenterar. Ja, jag avslutar med en sista bild som är hyfsat dagsfärsk. Vi har ganska mycket snö kvar här uppe. Till 5. Håller den? Vad sa du? Tidsplanen är 2035. Stämmer det? Jajamän. Och alla de delarna håller ni? Ja. Har det legat i fas hela tiden? Ja, ganska bra. När det förändras lite tidplanerna kring vilka hus som kommer påverkas så får man lägga om själva dokumentationsprojektet också. Men i och med att vi ligger ganska långt i förväg med dokumentationen så brukar det inte vara något problem att hinna ändra det. Vi har också upptäckt att dokumentera byggnader när de är tomma är mycket enklare också, för att då kommer man in på ett helt annat sätt än vad man gör när folk bor i dem. Du nämnde att ni
också de hus ni river, att ni då kommer bakom dem, att det blir en hel del dokumentation för att man hittar saker. Och det gav ju en väldigt stor bild av omfånget. Det är ju ändå väldigt många hus som ja. Rivs. Allt flyttas ju inte. Nej. Var tar den här dokumentationen vägen? Hur tillgänglig görs den? Vi försöker att göra den så tillgänglig som möjligt. Så idag så finns den både på LKAB och hos kommunen. Och på kommunens hemsida, där hittar man all dokumentation. Sen har vi också den på vårt bibliotek här, så att Kirunaborna kan komma åt och läsa den där. Mm. Ni har en samlingssida som heter Vi flyttar en stad. Mm. Jag har inte hunnit titta i detalj, men finns det materialet där också? Är det dit vi ska peka de som tittar på det här till exempel? Det är kommunens hemsida, det är där de flesta, eller det där dokumentationen sätts in när den är färdig. Mm. Finns det något som lyfta upp som ni har hittat där, som du tyckte var extra spännande utifrån din profession? Vi hittade en hel källare som vi inte visste om. Det var lite spännande. Det var på en av de nyare husen till och med. Men det var ingenting i den. Nej, det var ingenting i den. Det var inget skumt på något sätt. Men vi visste inte riktigt vad man har använt den där källan till. Utan det var troligtvis att man har upptäckt några problem med fukt. Att det är därför man har grävt ut någon källare. Men det var ingenting vi visste innan vi började att riva. Ja, spännande. Ska vi se om det finns några frågor här i rummet eller i chatten? Ja. Inga frågor. Jag älskade uttrycket att ni får en chans. Man såg liksom framför sig, man flyttar en stad. Och så, ja, det blir en slags komprimering, de här årsringarna i centrum av byggnaderna. Som innebär lite omflyttningen då, för det blir ju inte en exakt replika om jag förstod dig rätt. Nej, precis. Utan det här ska ju som bli ändå en ny del av husens historia. Inte riktigt. Vi försöker återskapa den miljö som de har varit i, men inte återskapa någonting som inte finns något mer. Mm. Ja, otroligt intressant. Och stort tack till dig, Maria, för att du berättade om den här. Ja, man blir sugen att åka till Kiruna och se det här innan det är färdigflyttat. Ja, ska ni sikta på något datum att komma upp, så vecka 36 så flyttar vi de här SJ-husen. Så då är det en varje dag. Då får ni komma och titta. Super, jag skriver upp det direkt här. Ja. Tack så hemskt mycket, Maria. Tack själv. Vi ska ju ta oss vidare och ska med hjälp av Alicia Fagerving från Wikimedia Sverige titta närmare på Kiruna i Wiki-världen och öppna data berättar. Hej Alicia! Hej allihopa! Det var väldigt spännande att lyssna på Maria och vikten av dokumentation. Eftersom jag tänker ta över här och också prata om det från Wikimedia-projektens synpunkt. Hoppas att det syns här. Jag heter Alicia Fagerving och jag är programmerare här på Wikimedia Sverige. Och jag jobbar bland annat med data och bilder från olika kulturarvsinstitutioner för att tillgängliggöra dem på Wikimedia-projekten. Så det här är ett ämne som ligger mig varmt om hjärtat. Och nu är det så att Wikimedia-plattformarna har ett väldigt ambitiöst syfte att samla in all världens kunskap under samma tak och tillgängliggöra det för alla. Och plattformarna är globala. Wikipedia finns ju på drygt 300 språk och redigeras av frivilliga från hela världen. Och en skillnad gentemot traditionella uppslagsverk och något som gör Wikimedia-plattformarna unikt är att här finns det ingen redaktion som bestämmer vad som är viktigt, utan det gör deltagarna själva genom att diskutera med varandra.
Och så finns det inte heller några utrymmesbegränsningar. Så allt detta betyder att Wikimedia-plattformarna är ett fantastiskt ställe för väldigt nischat och koncentrerat arbete. Så det räcker med en eller en liten grupp personer som verkligen brinner för sitt ämne. Om det nu är Kiruna eller Stockholms arkitektur eller Kataloniens politik. För att verkligen göra skillnad och bidra med värdefull kunskap. Men att prata om all världens kunskap, om ett stort globalt uppslagsverk, det kan ju låta ganska skrämmande. Och man tycker kanske det är för stort. Man tycker att man inte har de kunskaper eller den uthållighet som krävs. Men det behövs egentligen inte. Att tänka globalt men jobba lokalt, det går alldeles utmärkt på Wikipedia. Och det är många som går den vägen. Det finns både privatpersoner och organisationer som för hembygdsföreningar och museer som engagerar sig på Wikimedia-projekten genom att fokusera på ett område de känner till och brinner för. Som till exempel sin hembygd och dess kultur och historia. Och detta engagemanget kan se ut på väldigt olika sätt. Det finns ju inte bara Wikipedia där man skriver och förbättrar artiklar. Ett exempel är Wikidata som är ett av Wikipedias systerprojekt. Det är en fri och öppen databas av strukturerade data. Och att bygga en databas är, det ser ganska annorlunda ut än att redigera ett uppslagsverk. För istället för att skriva artiklar skapar man så kallade objekt som innehåller rena faktauppgifter. Så om det är en kyrka så kan man ange i vilken kommun den ligger, vilka geografiska koordinater den har, när den byggdes, vem arkitekten var och så vidare. Och även om Wikidata kräver att man sätter sig in i hela strukturen och hur det hela fungerar, så har väldigt många wikimedianer fastnat där för gott. Själv tycker jag det är annorlunda, men det är också mycket lättare och enklare att redigera Wikidata än Wikipedia. Och man kan bidra med och förbättra mycket information på ganska kort tid. Och man kan skapa och förbättra objekt för allt möjligt, som kulturhistoriskt viktiga byggnader, sjöar och floder och parker, skolor, gator och torg och konstverk. Och även personer som kommunalråd eller författare och konstnärer som är anknutna till ens hembygd. Och det är saker som kanske inte har Wikipedia-artiklar och som man kanske inte orkar eller kan skriva en hel artikel om, men som ändå finns beskrivna i källor som offentliga databaser och dokument och som därför är relevanta för Wikidata, den här Wikimedia-rörelsens egen databas över allt möjligt i världen. Och allt som finns på Wikidata är självklart öppna data. Det är tillgängligt för alla, inte bara wikimedianer, att ta del av och återanvända. Och eftersom datat är maskinläsbart, det vill säga det är lätt att söka i, hämta och bearbeta av datorer, så kan det också användas på andra webbplatser eller i olika program och applikationer som man utvecklar. Till exempel om man är en utvecklare som vill skapa en fantastisk app för turister
som visar kommunens alla viktiga och intressanta platser på en karta med länkar till Wikipedia-artiklar för vidare läsning på olika språk. Då kan man göra det genom att använda sig av data från Wikidata. Och det som vi ser nu på den här kartan, det är alla Wikidata-objekt som har angivet att de ligger i Kiruna kommun och som har geografiska koordinater. Och det är verkligen allt möjligt, byar och byggnader och sjöar och fornlämningar. Och om ni följer den här länken som finns där i hörnet så kommer ni till Wikidatas gränssnitt för att ställa frågor mot databasen. Så ni kan själva utforska vad för sorts för objekt som finns i Kiruna kommun. Och en del har bild som vi kan se här, men väldigt många har inte det. Och just det här med bilder, det är ett väldigt viktigt ämne för Wikimedia-plattformarna. För en bild säger mer än 1000 ord. Alla bilder som laddas upp till Wikimedia Commons, som är vår gemensamma bildbank, måste vara under en öppen licens. Och det betyder att vi inte får kopiera upphovsrättsskyddade bilder från andra webbplatser. Och en självklar lösning på problemet är att själv ge sig ut och fotografera intressanta platser i ens omgivning. Och det är här som Wikimedia-plattformarnas globala räckvidd verkligen kommer till sin rätt. För att fotografera Hjalmar Lundboms gravmonument i Kiruna så måste man vara där. Så varje frivillig fotograf som dokumenterar sin närmiljö och tillgängliggör sina bilder under en öppen licens bidrar till den globala kunskapsdatabasen. Och detta gäller inte bara typiska turistbilder som kyrkor och naturreservat, utan även saker som är flyktiga, som evenemang och demonstrationer, marknadsdagar och allt annat som är en del av livet i området och som kräver att man är på rätt plats vid rätt tillfälle. Och just i Kiruna gäller det verkligen att vara på rätt plats vid rätt tillfälle. Hösten 2017 gav sig en grupp wikimedianer ut på en fotosafari för att dokumentera stadens omvandling och tog bland annat den här bilden på det gamla stationshuset. Och jag tog själv en liknande bild på Vasabron i Göteborg när den genomgick en stor renovering. Jag tänker, man vet verkligen att man är wikipedian när man blir lite väl upphetsad av åsynen av ett byggstaket eller en gågrop i marken. För här är det något som händer och som man vill bevara så att andra kan se det i framtiden. Och ett av Wikimedia-rörelsens största evenemang är fototävlingen Wikilas Monuments, som genomförs varje år i många länder världen över. I Sverige är det varje september. Och tävlingen går ut på att fotografera vårt kulturarv, vi säger byggnadsminnen, fornlämningar, arbetslivsmuseer och kulturmärkta fartyg. Och något som är väldigt spännande är att varje år får vi nya deltagare i tävlingen som inte är wikimedianer sedan tidigare. Alltså personer med ett stort intresse för kulturarvet som bara behövde en liten push för att börja dela med sig av sina bilder. Och förra året var det faktiskt en bild från Kiruna kommun som vann den svenska upplagan av tävlingen som vi kan se här. Så man behöver inte göra storverk för att förbättra Wikimedia-plattformarna. Det är bara att sätta igång och dokumentera sin hemstad, fotografera en grop i marken, kolla vad som finns på Wikidata. En wikimedian på varje gata, på varje torg, i varje by
tillsammans gör vi det lokala till det globala. Tack. Tusen tack, Alicia. Fantastiskt. Man blir väldigt inspirerad. Jag vet vad jag ska göra veckan i sex, med andra ord. Att se till att fotografera när jag åker upp till Kiruna. Gropar i marken, ja. Ja. Ja, stort tack, Alicia. Vi går vidare i programmet och tackar dig. Och då är det dags för sista programpunkten för fikat. Och det handlar om lokalhistoria ur ett hembygdsperspektiv. Och det är Helena Rosenberg som är miljöstrateg från Hembygdsförbundet. Du ska prata lite om huruvida hembygdsrörelsen hänger med i vår moderna och digitaliserade tid. Välkommen! Tack så mycket! Jag kan ju börja med att, jag behöver ingen mikrofon utan det går av sig självt där. Ja, vad fint! Jag ska först börja med att berätta lite grann vad hembygdsrörelsen är för någonting. Vi består av 26 olika regionala förbund och vi är över 400 000 medlemmar som finns i 2060 föreningar. Och jag kommer då ifrån riksorganisationen som samlar alla de här. Jag är kulturmiljöstrateg, ja, till det där. Just det. Också. Men vi kallas ju också Sveriges största miljöorganisation. Eftersom kulturmiljö är en del av kultur- och naturlandskap. Och i mitt arbete så jobbar jag med rådgivning till styrelsen när det gäller kulturmiljö. Och jag är stödjande till föreningar i form av webbseminarier med kunskapshöjande seminarier till exempel. Och information på hemsidor och vår tidning och sådär. Sen nätverkar jag i väldigt många nationella nätverk. Och skriver remisser till, som vi får från departement när det gäller då natur- och kulturmiljöer. Vi har ett litet kansli i Stockholm och jag och generalsekreteraren kanske är de enda experterna. Sen är det kommunikatör, administratör och sånt. Och verksamhetsutvecklare har vi nu också tillfälligt i ett projekt. Och vår styrelse, där ingår ju då de här de regionala förbunden. Och vi har också en arbetsgrupp då som är för lokalhistoria, en liten. Och först och främst vill jag, eller efter det jag har presentationen här, så vill jag säga tack så hemskt mycket för att vi har blivit inbjudna hit. För det här är ju verkligen vårt hjärteområde, lokalhistoria då. Och då tänkte jag att då tar jag väl det ur ett hembygdsperspektiv. Och vår hembygdsrörelse, vad, i det här sammanhanget då, vad gör vi där? Eller vilka är vi? Och då kan man ju säga då, börja säga att det är en gräsrotsrörelse. Det är vanliga människor som samlas kring intresset för sin hembygd. Och därför gräver den där den står, som vi säger. Den är oberoende. Politisk och demokratisk. Och det innebär att den kan arbeta med det som intresserar den. Och om man vill så kan man använda sin röst för att påverka. Och det har vi sett på senare tid då att genom Århuskonventionen så kan vi påverka samhällsutvecklingen. Och det är ur ett lokalt perspektiv som hembygdsrörelsen arbetar. Den utgår alltså från den lokala platsen, den fysiska till att börja med, och kopplat till det. Och den sätter då människor och deras livsmiljö i fokus. Och därför så ser det verkligen, ja, när det, i och med att det är ideella krafter då, så är det ju en verksamhet som utgår ifrån medlemmarnas intresse. Och därför kan det se väldigt olika ut hur föreningarna lägger sin energi, vad de lägger tid och kraft på.
Så det ska man vara medveten om. Och i det här sammanhanget, så eftersom det är lite kort, jag ska försöka hålla mig inom tiden, ni får bromsa mig om jag pratar för länge, så kan jag ju lyfta de här sakerna då. Vi gör ju jättemycket inom rörelsen. Det finns massa verksamhet av alla de här ideella timmarna som läggs. Men i det här sammanhanget så kan man ju då lyfta dokumentation och forskning. Och vi dokumenterar. Och det gör man ju då genom av föremål, det kan vara foton och platser till exempel då. Vad som finns kvar helt enkelt. Och vi forskar, och det kan vara i egna eller andras arkiv. Och arkiv och föremål då, det är ju en, de som finns inom hembygdsrörelsen, det är ju en resurs som skulle kunna användas av fler än de som är i hembygdsrörelsen om man vill forska mer om det. Det är ju begränsat som sagt vad intresset finns och vad kunskapen och vad man har tid till. Om man tänker då på det här kunskapsförmedlingen som sker, så är det ju så att man ger ut böcker. Jag vet inte om det här... Nej, det var lite märkligt. Jag har mer på min bild här. Det går då. Men jag läser i alla fall, så tar jag det i tal istället. Man författar böcker och de ges ut och säljs då. Och då kan jag säga då att runt 500 000 böcker skrivs varje år av hembygdsföreningar. I då rörelsen kan man nominera inom sitt regionala förbund att man kan få årets hembygdsbok inom den regionen. Sen från regionala så kan man nominera då upp, eller lämnas det vidare på riksplanet, och så utses då årets hembygdsbok. Och i samband med det, att vi delar ut det priset av den här lokalhistoriska gruppen. Det är inte de som utser, men de arrangerar den här konferensen. Det kan man säga är ett del av priset som de får. Då är man på den platsen där de har det ämnet de har behandlat då, den platsen. Och så har vi lite föreläsningar kring det här och de får sitt pris. Senast så var det Mariestad stadshistoria. En riktigt tjock bok som de hade forskat på i nästan 10 år tror jag. Så det är ett fantastiskt arbete som läggs ner. Men det är också så att man publicerar ju på hemsidorna som jag vill visa. Man lägger ju alltså då ut på nätet. Och det är alltså fler som redigerar sina hemsidor än vad det finns föreningar. Och det är många som är aktiva. Men, och det görs också då väldigt många studiecirklar runt om i landet. Och det ena kan ju generera det andra, om man säger. Man kan ha studiecirklar kring det som har forskat. Och man kan ha studiecirklar för att forska. Och jag tänkte jag skulle visa lite grann kring vår hemsida. För det är kanske inte alla som känner till den. Jag kan inte säga hur gammal den är, för jag är ganska ny. Jag har bara varit ett år. Det är då Sveriges Hembygdsförbunds hemsida. Och det är hembygd.se. Ni kommer åt den om ni inte hittat dit redan. Den kan man också kalla hembygdsportalen. Och egentligen är väl hembygdsportalen det där man lägger in information. Och jag delar upp det lite här för att slippa scrolla. Så det övre här är ju den sidan ni ser hela tiden. Men när man scrollar neråt så finns de här andra två sidorna då, som man kan gå in på. Hitta en hembygdsförening. Eller utforska platsen. Alltså utforska din hembygd. Och det är kopplat till en karta. Ska vi se. Och på hemsidan ska jag säga också att det finns ju väldigt mycket information om vilka aktiviteter som görs också. Men det tar jag inte upp i det här sammanhanget. Den här hitta föreningar då.
Då går man in och söker direkt på namnet, eller så kan man söka via karta eller förbund och ta, liksom, zooma in i landskapet och hitta dem där. Hur många, då kan man få fram hur många det finns inom en region till exempel. Och då är det så att det finns, där kan man alltså via vår hembygdsportal så kan man göra sin egen hemsida. Men det är inte alla som har gjort det. En del har sina egna hemsidor och valt andra verktyg. Men då kopplas man ändå till deras. Men använder man våran då så ja, det tillhandahåller vi. Och det är ungefär, eller det är exakt 1131 föreningar som har gjort det. Och går man vidare då till den här utforskarplatsen. Och jag ska säga, på deras hemsida så finns det jättemycket material. Men det väljer man ju själv vad man vill lägga ut där. Så en del skriver ju faktiskt hembygdshistoria på de platserna. Men det är inte så lätt att hitta där. Utan då får man ju gå in och läsa själv. Och det kan vara lite ojämn kvalitet. Så det beror på vad man har för kunskap och intresse. Återigen. När vi tittar på den här utforskarplatsen så kan ni se att jag har zoomat in då till Jönköpings län, Nässjö. Jag bara tog en ur högen. Och Älmsåkra distrikt. Och distrikt är ju lantmäteriets avgränsning där som man har gjort. Det finns 2523 distrikt. Det motsvarar ju lite drygt hembygdsföreningarna. Och hembygdsföreningarna kan gå in och lägga in uppgifter här även utanför sin distrikt. Där liknar det ju lite viktigt att man får skriva om vad man vill. Och det kan ju vara, en del kanske inte är bekväma med det och andra tycker det är jättebra. Här ser ni här kan man klicka i, då får man in platser utan information. Alltså man har inte länkat dokument eller så. Nere till höger, ni som inte ser mig peka. Och i den här till exempel kan man se då under det här Älmsåkra distriktet så står det vad som finns här i den här. Då står det 440 platser, 165 bilder, 120 texter, 33 personer. Noll gallerier som är fotoalbum kan man säga. Sex filer, det kan vara ljud, bild, filmer. Och två kopplingar till Wikipedia. Och i det här fallet så använder man det för att man inte ska behöva beskriva något som redan är beskrivet där. Som är mer faktabaserat kan man säga. För det är ju så att här kan man lägga in lite, alltså det kan vara subjektivt här. Det krävs ingen källhänvisning. Det behöver inte vara fakta. Men det kan vara det. Så det ska man ha med sig. Och här då så kan ni se då hur det ser ut när man scrollar ner. Då, att bilderna visas och man kan gå in på diverse. Jag tror att det nu är så att personer står bara årtal. Ungefär som när man börjar släktforska. När de är födda och när de har dött. Men jag jobbar inte med den delen så det kan jag inte gå in på mer, men det går ju att kontakta om ni behöver mer information kring just det. Och vad jag har skrivit att det är en digital skattkista, därför att hembygdsföreningen har ju ett brinnande intresse för det lokala kulturarvet. Och då gäller ju det både det fysiska och det immateriella. Och verksamheten är ju intressant både för medlemmar och invånarna som bor i hembygden. Och för besökare och turister. Och sen kan man ju prata om att hembygdsgården det är ju navet kan man säga med sina föremål och arkiv och så. Och eftersom allt det där samlas där på hembygdsgården. Men man visar ju också upp kulturlandskapet och värnar det genom skyltar och vandringar och så.
Och de förenar, de, många för, engagerar sig också, är moderna och engagerar sig i samhällsutvecklingen och använder de, de verktygen. Så att jag, som ni förstår, så gå gärna in och titta på vår hemsida och se vad vi har där. Det är väl det som jag hade förberett. Ja, men tack så hemskt mycket. Det är ju väldigt intressant. Dels att göra en reflektion över att om ni är drygt 2060 föreningar, så var det 1131 som hade valt den här digitaliserade att göra egna hemsidor för sina föreningar, förstår jag då. Ja, och jag tror att det beror på att den här inte är så gammal, utan man har redan börjat göra sidor. Men man ser ju en massa synergieffekter här mellan, om vi bara lyssnar och kommer ihåg det Alicia berättade innan. Man skulle ju vilja se alla, allt det här bildmaterialet också, att det synliggörs på Wikipedia till exempel. Och att man ser det framför sig. För jag tycker det är spännande att se. Ni gör ju väldigt många olika programaktiviteter som du beskrev. Men vad jag förstod så är just den lokalhistoriska dokumentationen, 60% eller så av er verksamhet är just de delarna också. Som det stod på hemsidan. Okay, att det är en sån stor del av liksom, ett brett programutbud. Men att det är ju verkligen navet i det ni gör. Och då ser man ju, apropå också rubriken som du och jag hade mejlat om, hur tillväxten ser ut för hembygdsföreningarna. För den här enorma bokproduktionen, den är ju en skattkista. Jag är ju journalist också och reser just nu runt om i landet i att just titta på lokal historia. Och man börjar ju alltid med liksom de delarna på biblioteket, och nästan all den bokproduktionen kommer ju från en hembygdsförening ofta. Och inte bara forskningsprojekt, utan just också minnesberättelser om livet som lantbrukare eller någonting. Och hur ser den här liksom framöver, en digitalisering av det skulle man ju vilja se. Då känner man att med Wikimedia-rörelsen att det finns ett möte där att göra. Ja, jag är ju med i den här lokalhistoriska arbetsgruppen då, tillsammans med några styrelsemedlemmar. Och vi kommer nog antagligen ta in någon från släktforskarförbundet, har vi pratat om i den här. Så vi pratade faktiskt om det igår då jag hade möte. Vi har funderat på om vi kan lägga in det då, fler, ja, digitalisera de här och på vår hembygdsportal. Men det är ju ett alldeles för stort arbete, det går inte riktigt. Men däremot så har vi pratat om att vi kanske vill lägga in länkar var man kan hitta litteraturen, för en del förbund har listor över vad, så att, ja, vi vill samla ihop det som finns strukturerat, om man säger. Ja, och en bokproduktion är ju en ganska stor process, och jag tänker mig att också att addera komponenten av att fundera över synliggörandet i Wikipedia-sammanhang kring det som ändå görs lokalhistoriskt också. I relation till hur det, alltså 400 000 medlemmar och hur det ser ut framöver är ju så spännande. Och med de nya medlemmar som kommer. Och jag vet ju att vi har haft diskussioner tillsammans med andra parter med, men jag har inte varit med i dem. Jag tror inte vi har någon pågående precis nu. Vi ska se om det finns några frågor i chatten eller kanske också i rummet om något kopplat till hembygdsrörelsen, alltså otroliga lokalhistoriska arbete. Ja. Snittålder på medlemmarna fick vi fråga. Ja, den kan jag inte utan till, men jag skulle tro att den är ganska hög. Vi har ju tappat lite medlemmar under pandemin. Men vi ser ju en potential att vi skulle kunna hitta nya för att vi moderniserar oss och digitaliserar oss. Och så. Men sen kan man ju också tänka att vi blir ju alla äldre och då kan vi fylla på. Ett historieintresse verkar ju som om det kommer med åldern, om man inte hade det tidigare. Och de digitala kunskaperna kommer med det. Så att det kommer ju också bli en utveckling av hur man samlar sitt material.
Ja, och där har ju de äldre blivit bättre på att använda de digitala medierna under den här. Vi har ju väldigt många webbseminarier och där är många äldre med. Jag hade en fråga här till i rummet. Hur är det med, blir du intresset för att skriva Wikipedia-artiklar i hembygdsrörelsen, upprepar jag för filmningen. Mm. Ja, det vet jag faktiskt inte. Men det borde ju finnas. Men jag tror att man kanske behöver lite hjälp med hur man går tillväga. Vi hade ett sånt seminarium för våra medlemmar för, som en av era Axel var och informerade oss om hur man går tillväga och så. Så att, jag tror att det finns ett intresse. Men då behöver man nog kanske lite mindre grupper och mer information och instruktion. Ni har ju ofta aktiviteter på bibliotek och det har ju också, just skrivstugor och sånt sker ju ofta på bibliotek. Så här ser vi ett stort projekt födas tillsammans. Vad roligt. Ja. Är det något mer du vill avsluta med? Förutom att vi ska verkligen gå in på er hemsida och kika på det ni har gjort. Ja. Nej, men bara att vi har fått... Vi är ju finansierade både av Naturvårdsverket och Riksantikvarieämbetet som ju vittnar om att vi är liksom både en natur- och kulturmiljöorganisation. Och vi har också fått extra medel från Kulturrådet till Nystart där vi då jobbar nu med kulturarvet som besöksmål. Så att aktiviteterna ska paketeras och hembygdsrörelsen ska få in lite mer pengar så att vi kan förvalta bättre de 11 000 byggnader som finns och 1400 hembygdsgårdar. Och jag har tagit med mig en liten folder där ni kan läsa lite siffror och lite vad ni kan ta här. Jag hoppas att du stannar kvar. Efter fikapausen ska vi ju nämligen få höra vad det innebär för en ort om man bara adderar lite mer information i en Wikipedia-artikel. Du kommer bli alldeles uppfylld av möjligheterna här. Jätteroligt. Ja. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket, Helena. Jo, men Helena, du måste stanna. Innan vi går på fika måste jag ju passa på att ge dig en sån här liten talarpresent. Varsågod. Och så måste vi också, jag har ju då glömt att göra det innan, så varsågod till att komma och hämta din present också. Tusen tack. Tack så hemskt mycket, Susanne. Då är det fika paus till klockan 15:45. Så ni som är med oss online, gå och pigga upp er med något kaffe eller hoppa runt lite i vardagsrummet eller var ni sitter. Så ses vi 15:45. Hej och välkomna tillbaks. Nu fortsätter vi med del 2 av Wikipedia-dagen 2022. Och nu ska vi gå vidare och prata om staden som hembygd. Och i ett panelsamtal där jag börjar med att bjuda upp Mattias Blomgren som är här i lokalen. Du är ju Wikimedian och du ska ge oss lite inspiration senare kring att arbeta med stadsprojekt på Wikipedia. Ja. Med Göteborg som exempel. Precis. Ja. Tack. Så du får stå här medan vi pratar sen då. Och sen har vi med oss via länk i Finland. Kai Arnö som är ordförande för projekt Fredrika. Som handlar om Helsingfors på Wikipedia. Och du är också styrelsemedlem i Wikimedia Finland om jag har förstått rätt, eller hur? Det stämmer. Ja, och du är dessutom vd för Maria DB Foundation, en fortsatt utvecklad gren av MySQL-databasen, förstod jag också. Ja, det är den databasen som hela Wikipedia kör på. Den kör på Maria DB nu och inte på MySQL. Ja, yep. Och dessutom har vi med oss Robert Silén och du är anställd vid projekt Fredrika och är även styrelsemedlem i Wikimedia Finland. Välkomna båda två. Vi återvänder till er och går över till David Ludvigsson som är biträdande professor i historia vid Linköpings universitet. Och du kan få inleda med att ge oss lite forskningsperspektiv på staden som hembygd. Hej David, välkommen. Hallå, tack så mycket.
Jag tänkte börja med att ge något slags perspektiv genom att säga så här, att lokalhistoria, om vi tänker på staden som hembygd eller lokalhistoria. Lokalhistoria kan man tänka på som mål eller som medel. För att vi hörde ju före pausen Helena berätta om hembygdsrörelsens starka intresse för den enskilda platsen. Och det är för mig ett jättebra exempel på lokalhistorien som mål. Att människor har varit intresse för den enskilda platsen och vill så att säga göra de kunskaperna kända. Men det finns andra möjliga perspektiv, och man kan ta till exempel skolan som ett exempel. I styrdokumenten för våra skolor så står det att eleverna ska lära sig om hembygden. Men det är då ofta egentligen inte målet i sig, utan det blir ett medel för att de ska utvecklas som människor. Så man har ett annat långsiktigt mål än att lära sig om den enskilda platsen. Universitetsforskare, som till exempel historiker, jag själv är historiker, skulle jag säga på ett liknande sätt förhåller sig till det lokala exemplet mer som ett medel än som ett mål. Där man alltså oftast, man kan ju vara väldigt intresserad av det enskilda exemplet, men man söker oftare generella samband, försöker se mönster, sätta in exemplet i en större process och så vidare. Och på det här sättet så kan man ju tänka, det här kan ju vara värdefullt om man tänker också från ett Wikipedia-perspektiv. Ofta så är man ju så fokuserad på det enskilda konkreta exemplet att man kanske inte tar det steget tillbaka som skulle behövas för att jämföra, för att se ett större sammanhang. Jag har den största respekt för alla ansträngningar som görs inom hembygdsrörelsen och inom Wikipedia, familjen och så vidare. Jag har själv försökt att bidra med små pusselbitar här och där. Men så att säga, jag tror att det kan vara ett hjälp att tänka på den här, på lokalhistorien, både som ett möjligt mål och som ett möjligt medel för någonting annat. Så det var det perspektiv som jag tänkte bidra med som början. Ja, men stort tack. Jag tänker mig att den här frågan kan Mattias, Robert och Kai fundera lite på hur ni reflekterar över, men kanske börja med att presentera det ni är här för att berätta om. Så jag vänder mig till Mattias nu. Ja, jag ska berätta lite grann. Jag kom från Göteborg och började 2011 att dra igång på Wikipedia-plattformen någonting vi kallar för Projekt Göteborg. Och det triggades egentligen igång av att det skedde en omorganisation av Göteborgs politiska indelning, stadsdelsnämnder och så vidare. Då fanns det ett behov av att uppdatera Wikipedia. Och det var liksom en trigger, och sen så var vi några som fann det gemensamma intresset att underhålla, utveckla hur beskrivs Göteborg på Wikipedia. Och vi satte ihop en projektsida, folk anmälde sig, vi loggade lite grann vad det är som händer, vilka nya artiklar skriver vi och så vidare. Och det här var inspirerat av att det fanns ett projekt i Stockholm tidigare. Så Stockholm har varit väldigt flitiga och skrivit väldigt fina artiklar. Så vi ligger kanske efter där i Göteborg ändå i förhållande till stockholmarna, får jag väl erkänna. Men i alla fall, och sen så fortsatte det här arbetet och det skrev fler och fler artiklar. Och av någon anledning så kom jag i kontakt med Göteborgs hembygdsförbund. Det var ett förbund av ett antal föreningar i Göteborg, men även enskilda medlemmar inom Göteborgs kommun och så. Och de har en lokal i centrala stan och har ett väldigt fint arkiv med material. Och började då få till 2017 ett samarbete med dem att ha lite skrivstugor i deras lokaler, i deras arkiv. Tillgång till tidningsklipp, böcker, andra källor
kanske en del fotografier och så vidare som vi kunde tillgängliggöra på Wikipedia och utveckla ett antal artiklar. Där hade ju ordföranden i Hembygdsförbundet, han såg väl möjligheter framåt att Wikipedia är väl kanske framtiden också för att bli mer digitala, precis som vi har pratat om i tidigare samtal. Och tyvärr har vi inte kommit så jättemycket längre, men jag har fortsatt kontakt med Hembygdsförbundet, är medlem där. Och vi har fortsatta diskussioner, hur ska vi kunna dra igång detta? Nu har ju pandemin kommit emellan, så vi hoppas komma vidare med det. Men har samtidigt ett samarbete på deras egna hemsida då, där vi tillgängliggör Wikipedia-artiklar blandat med artiklar som de själva skriver, så att säga. Så att det är en månadens artikel för att hålla deras sida levande. Och när det gäller Wikipedia-artiklar för Göteborg, om Göteborg, så är det ett ganska brett perspektiv. Vi skriver om gator, byggnader, kvarter. Jag har inte kommit och publicerat än om historiska apotek och sådant. Men också ge perspektiv på historien idag i förhållande till gårdagen och dra paralleller. Så nu under pandemin hade vi väl ett tema 2020 och skriva om pandemirelaterade saker. Så vi kunde dra jämförelse med koleraepidemin 1834-1866. Som egentligen var ännu mer dramatiskt än den nuvarande pandemin. Där en tiondel av Göteborgs befolkning dog i pandemin. Och sen fick vi en avknoppning till det, pandemikyrkogårdar och det var skolor och det var sjukhus och så vidare. Som då är byggnader som både finns och har försvunnit och har då kartlagt detta. Det är ganska intressant arbete. Ja, jättespännande och väldigt roligt att få ett konkret exempel på hur Wikipedia-arbetet kan paras ihop med det Hembygdsförbundet gör. Ja, och då har ju de en del material som vi vill nyttja och jag ser potential för ett fortsatt samarbete där. Mm, verkligen. Ja, hur ser det ut i Helsingfors då? Robert och Kai, välkomna att berätta om vad ni gör. Nu hör vi inte dig tyvärr, Kai. Din mikrofon ser ut att vara avstängd. Det låter bättre om man faktiskt hör vad jag säger också. Ja. Jo, det där till början en sådan rättelse att vi håller på med det svenska Finland på Wikipedia inom projekt Fredrika och Helsingfors har varit ett case för oss. Och vår rubrik är alltså det svenska Finland på Wikipedia på svenska och andra språk. Och det är kanske det jag vill lyfta fram här. Det var ni i Sverige kanske inte alltid är medvetna om med att Helsingfors var till majoriteten en svenskspråkig stad ännu långt in på 1900-talet och allt dokumenterades i stort sett enbart på svenska på 1800-talet. Och det är förstås inte längre alls på det viset. Men för att bygga bryggat lite till de här tankarna om mål och medel, så det som kanske skiljer vårt initiativ från Göteborg eller Stockholm har just att göra med den här bakgrunden att Helsingfors ursprungligen är en svenskspråkig stad men numera tvåspråkig och mångspråkig. Det betyder att det vad vi gör så begränsar sig inte alls enbart till att beskriva staden på vårt eget språk svenska, utan vi ser till att beskrivningen också på andra språk och inte bara finska utan också invandrarspråk och turistspråk är korrekt, för att det stör oss omåttligt som svenskar i Finland att fenomen som egentligen är svenska i Helsingfors i onödan beskrivs på med finska namn. Som för att börja till exempel Sveaborg, så borde, eftersom det är ett fenomen som har uppstått under den svenska tiden, så finns det mestadels svenska namn kring det här Sveaborg, och de måste också lyftas fram. Men vårt mål egentligen här, om vi tänker på medlet att det här bygga upp sidor om artiklar om det svenska i Helsingfors, så egentligen antipopulism. Det är den här gemensamma nämnaren för vad vi håller på med ganska långt, för att man ska inse som icke-svenskspråkig helsingforsare att det finns en svensk dimension i det hela också, för det har ju funnits faser
under speciellt 30-talet där det har funnits lite dramatik kring det här, och var och en har väl lite märkt det som har vuxit upp i Helsingfors talande svenska, att det inte alltid är välkommet, det är ofta det, men det är inte på något vis alltid. Och en annan erfarenhet här nu då, om vi tänker på den delen av det här som inte har att göra med att vi lyfter upp det svenska Helsingfors på andra språk än svenska, så det har att göra med vad det är som folk identifierar sig med. Vad är det som skapar engagemang? Vi har i allmänhet lärt oss att det är bäst att göra en artikel ganska bra innan man ber om kommentarer. Och det som vi hade speciellt god erfarenhet av gällde skolor. Att eftersom det är ett slags språklig glesbygd Helsingfors, så identifierar man sig ganska mycket med den skola i vilken man har gått. De har långa gamla traditioner, en strålande framtid bakom sig kanske ibland. Och de satsade mycket på och fick en hel del genklang i Hufvudstadsbladet, som är då Finlands största dagliga tidning. Jag tänkte att Robert kunde kanske berätta lite mer om den systematik som vi har använt för att bygga upp det här engagemanget och sidorna, artiklarna. Ja, tack. Ja, tack. Ja, systematiken kring hur vi jobbar med Helsingfors var intressant. Vi hade så kallade temaveckor där vi på en ganska kort tid analysera vad är läget just kring, här nämndes byggnader och stadsdelar och skolor och andra saker, och gjorde snabb analys och uppstädning av ställen själva först, men så försökte vi också via engagera andra som vi identifierar som var experter inom området och få dem att ge input till de här olika områdena. Vi använder både systematiken, hörde analyser, helt siffertal, kvantitativ analys om artiklarna, och sen det här som sagt att försöka få folk engagerade via de här överblickarna som vi skapade. Och det var ganska, då kunde man snabbt se att nappar det här, går det här liksom framåt någonstans, eller ska man försöka ta ett annat temaområde? Och speciellt de här skolorna som Kai nämnde var någonting som folk, det är ju nära hjärta för folk, och det var någonting som sen vi det här satsar en hel del på och skapa listor på Wikipedia som inte till exempel finns på samma sätt någon annanstans. Och via det kunde vi samla en ganska bra överblick om de svenska skolorna i Helsingfors. Det var ett fint resultat av vårt arbete om Helsingfors. Men mycket annat har vi också fått till stånd. Mm. Ja, men stort tack Robert och Kai. Mattias, vill du? Kai tog ju upp den här mål- och medelreflektionen som David inledde med. Är det någonting som du vill kommentera? Nej, det var nog svårt att applicera på det så som ni jobbar med ert material. Ja. David, har du någon reflektion över att ha hört Mattias och Robert och Kai berätta om det de gör i Göteborg och på svenska delen av Helsingfors? Ja, jag tycker det är fantastiskt. Jag blir jätteglad över de här exemplen som presenteras. Och jag vill understryka att jag tycker att det är jättebra att lokalhistorien kan vara mål för vår verksamhet. Men jag vill bara påminna om att för en del brukare, både skolelever och för en del andra, så blir lokalhistorien inte bara målet i sig, utan den kan vara medel för någonting annat. Det var mest det som jag ville påtala. Ibland väljer vi inte själva som universitetsforskare, så är jag tvingad att av arbetsgivaren att publicera en hel del saker på engelska, när jag kanske hellre skulle vilja skriva för de som bor i mitt lokalsamhälle. Här finns ett slags målkonflikt i vad vi vill göra, men olika instanser identifierar olika mål för vår verksamhet. Men det jag tänker spontant är ju att hela den här eftermiddagen har ju också kretsat till att lyfta upp en mängd aktörer som har nytta av att känna till varandra. Och då kan man ju få det här som du efterfrågar,
att tillsammans lägger man ett pussel som blir det generella sambandet med hjälp av den här. Mattias ser ut att vilja addera något. Nej, jag har en liten fråga här till er i projekt Fredrika. Hur har ni upplevt arbetet på Wikipedia och just med skolor och den biten? Finns det en risk att i gemenskapen det där inte är relevant? Alltså, vi har vissa relevanskriterier. Och det gäller ju att anpassa sig när man kommer utifrån. Jag kan tänka mig att det kan vara ett problem för de som kommer ifrån hembygdsrörelsen att möta gemenskapen, förstå vad är det som är relevant och vilket är det. Utformar vi en artikel, man kanske är van att skriva på samma sätt. Är det någonting som vi har upplevt som ett problem? Jag vet inte om det är ett problem direkt, men jag har märkt att det är olika relevanskriterier på olika språk, så vi har den upplevde den paradoxala situationen att lågstadieskolor, svenska lågstadieskolor i Helsingfors har artiklar på finska Wikipedia men når inte över gränsen för relevans på svenska. Vilket är något vansinnigt. Det som förr i tiden kallades lärdomsskolor, vilket historiska skolor ofta är, så de fick alla komma in och de är relevanta, intressanta byggnader och sånt fick komma med. Men det var en stor överraskning det där med att relevansen uttryckligen för svenska skolor inte fanns på svenska men nog på finska. Vad tycker Robert, något att tillägga till det? Ja, det kändes lite lustigt att de finskspråkiga upprätthåller bättre sidor om vissa saker om det svenska i Finland. Mattias vill kommentera här. Jag känner mig inte alls kritiserad, utan jag noterade ju detta på svenskspråkiga Wikipedia, den här diskussionen. Det är därför jag tog upp den och försökte att hjälpa till och försvara er i det läget där då. Och då gäller det ju hela tiden att förstå hur ska utforma en artikel. Vad är pitchen för att få att den är relevant? För det kanske då gäller att lyfta fram det här, hur länge den har funnits. Finns det en arkitekt som kan ligga till grund för att det här är relevant? Så det är inte vilken barackbyggnad som helst från 60-talet eller 70-talet eller någonting sådant. Det gäller att förstå den grunden hos gemenskapen. Och det tror jag kan vara en utmaning i samarbetet med hembygdsrörelsen framöver också. Att få dem att förstå hur arbetar vi på i gemenskapen. Ja. Vi kommer kanske där i en liten konflikt vad beträffar mål och medel, för att om vi tänkte på vad vårt mål var, så var ganska långt att göra dessa svenska skolor intressanta för tvåspråkiga familjer som kan välja mellan att sätta sina barn i finsk eller svensk skola. Men det är då ingen som helst relevanskriterium för Wikipedia. Och det kan jag ju förstå, för relevanskriterierna har med något annat att göra än skolvalet. Men att ur svensk synvinkel i Finland så var det ju tråkigt att så är fallet. Men jag förstår och respekterar att reglerna är sådana de är. Någon regler måste man ju ha. Men de sammanföll inte med det här målet, underliggande målet som vi hade. Jag tror att vi får försöka samarbeta och få en förståelse från gemenskapen för detta också. Och det kanske är någonting som får vara en parameter in i bedömningen också. Vad har vi för situation i Finland eller svenskspråkiga Finland så att säga. Båda att fundera på. Ja, men det är det tyvärr så att vår tid är slut. Det här är lite som att slänga ut lite russin ur kakan och se till att alla går in och kikar vidare. Ni har ju en samlingssida för ert projekt, projektfredrika.fi som man kan titta på, eller hur? Och Mattias, det är bara att gå in och se om Göteborg på Wikipedia. Ja, man kan söka på projekt Göteborg på svenska Wikipedia. Så hittar man då, och där listar vi vilka artiklar vi håller på eller har skrivit genom åren och så vidare. Så det, om man, är man göteborgare eller intresserad av Göteborg, så man skriver upp så att man vet att man är med i gemenskapen. Det finns folk som Stockholm med där också. Och David, vill du avsluta och skicka med oss några ord här? Nej, jag är bara tacksam för allt det arbete som görs med lokalhistoria på Wikipedia. Ja, och jag tycker det är väldigt inspirerande att höra. Sen tyckte jag att det här som Kai tog upp om målkonflikten är väldigt intressant. För det är väl kanske så att om några år kanske Wikipedia är moget för att ompröva en del av sina relevanskriterier.
Det beror ju på vilket sätt som Wikipedia ska användas i framtiden. Mm. Spännande tematik. Det är en egen programpunkt på nästa Wikipedia-dag. Ja. Med det säger jag ett stort tack till alla er som har medverkat. Och Mattias, du får också en liten påse från Wikipedia sen. Och ni kommer få dem skickade till er. Stort tack, och nu rahastar vi vidare i programmet. En applåd till er. Tack Robert, Kaj och David. Hej då! Så, och nu går jag över till engelska. And I am very pleased to invite our next speaker, Marit Hinnosar, assistant professor at the University of Nottingham. You will give us some insights in your very intriguing research, and this one includes a randomized field experiment on Wikipedia pages. Welcome, Marit, the floor is yours. Thank you very much. Can you hear me all right? Yes. Perfect. Hello everyone, and thank you very much for the invitation to speak here today about our research. I have prepared some slides, so I will try to share those. Yes, okay. This is a joint research project that we did with the co-authors Thomas Hinnosar from the University of Nottingham, Michael Kummer from University of East Anglia, and Olga Slivko from Rotterdam School of Management. And this was done already a few years ago now. It is now a published paper in the Journal of Economics and Management Strategy. So what we did in this research project, we asked the question, what is the impact of online information on real-world economic outcomes? And the online information, we mean Wikipedia here in this project. So, and what we measure the impact on is the impact on consumption in tourism. So specifically what we did, we ran a randomized field experiment. We did a treatment on Wikipedia. So specifically what we did was we added about two paragraphs of relevant text and a photo to randomly chosen pages of cities in randomly chosen language editions of Wikipedia. And we measured the outcome of that treatment on the overnight hotel stays in these cities of those pages that we treated or that were in the control group, and from the tourists by those from those countries that speak the languages that were then treated. And what we found was that the treatment increased the hotel stays by about 9%. So let me talk about that in more detail. But first, what was the motivation for our study? The motivation was that in many countries, many people don't speak any foreign languages. So here on this figure, on the x-axis, on this horizontal axis, you see the percentage of population that does not speak any foreign language. And it means that for those people, English Wikipedia is not enough. So they need the local language edition of Wikipedia if they want to access Wikipedia. So for them, it is not enough that in some language, there is a lot of information available in Wikipedia. It has to be in their own language. And we see that, of course, there is a lot of variation. For example, on this figure, we see that in Sweden,
only a small percentage of people does not speak any foreign language. But then there are other countries, for example, Italy here, and also France and Germany, where a large percentage of people does not speak any foreign language, and they would like to access the information in the local language Wikipedia. So that was our starting point. And so what we did was the following. We, in our treatment, we added text and photos to the Wikipedia pages of Spanish cities in different language editions of Wikipedia. So where did we get that information? Well, we translated that information from Spanish Wikipedia. So these were cities in Spain. And naturally, the page of that city in Spanish Wikipedia is really extensive compared to all other languages. So on this figure on the right-hand side, that is an example of one city. And you see in this example, but that was pretty general, is that this length of this page of the in Spanish Wikipedia is really long, much longer than in any other language Wikipedia. So English is several times longer than the shorter than the Spanish Wikipedia, and all other languages are even shorter. It means that we had a lot of information that we could take from the Spanish Wikipedia and translate that to the other languages. So we didn't take any random information. We took the information that we thought is interesting for tourists. So it was information about main sites in the city and culture. And then we randomized across the city language pairs. So, and the outcome that we measured was the monthly hotel data by city and the country of origin. In Europe, and in Spain, the hotels, when you check into a hotel, they will record from which country you are coming from. So therefore, the statistical office in Spain has the information from which country are the tourists coming from. And so our main data sources were then the Wikipedia, of course. I won't gonna tell you more about that, but then the tourism data from the Spanish National Institute of Statistics, and this was the overnight hotel stays in Spanish cities by the country of origin, and we focused on four countries of origin. So it was Germany, France, Italy, and Netherlands. And that correspondingly meant that we were interested in the German Wikipedia, in French Wikipedia, Italian Wikipedia, and the Dutch Wikipedia. So these were the Wikipedia's editions that we added information to. And so which were the cities that we treated? We treated the cities that satisfied two criteria. So first of all, that the data is available on the hotel stays. Only for large enough cities was the data available. So that criterion excluded small cities. And we also wanted that the Wikipedia page is relatively short, so that there is still room for us to add something. And therefore, that criterion, it excluded the large cities. So altogether, only 60 cities satisfied both of these two criteria. And so our experimental design was the following. We had these 60 cities and the four languages, German, Dutch, Italian, and French. And what we did was that for each city, we treated that in two randomly chosen languages. So treated means that we added text and a photo. And in each language, we treated 30 randomly chosen cities. So that means that
each city and each language was in some sense treated equally. So each language got half of the cities treated, and each city got treated in half of the languages. So that was one of our goals, that if we do something, that at least we are trying to be equal. If hopefully that is a positive benefit of our additional information, then this benefit is kind of distributed equally. And so here is an example just simply of what we did. So on the left, that is the page in Spanish, and we took that information, translated that to a corresponding language, and then put that information to two randomly chosen language editions of Wikipedia, and the other two we left untreated. So let's look for a moment, how did our addition, how did it actually affect Wikipedia? So here on this figure, that is the average page length of those cities, of the pages of those cities in different languages over time. And the green line is our treatment group, the black line is the control group, and this dashed line is the difference. So our treatment was in 2014, in August 2014, and what we see, that is a big jump in August 2014. So that was our impact on the average page length of those pages. What we also looked at, we looked at the quality of these pages. So we actually hired people to rate the quality of those pages over time. So here, we asked them to do it using different criteria. So the first figure measures the overall quality, and let us concentrate on these first two bars here. So the yellow bar is the control group, and the green bar is the treatment group. And these first two bars is during our treatment. So what these first two bars, they measure is the change in the page quality during our treatment. And what we see is that, as expected, essentially nothing happens in the control group. We don't expect anything to happen during that time. We didn't do anything to the control group, but a lot happens in the treatment group. So treatment, in treatment group, the page quality increased a lot during our treatment. And we are also looking at what happens afterwards. So actually during the 4 years afterwards, that is some increase in the page quality now, both for the control and treatment, but it is much lower than it was during our treatment. So this is what happened with the pages. But now let us look at our results. So what actually happens with the overnight stays? So I don't want to go too much into the analysis here. So these are our regression results, but let me simply summarize it here, that what we found was that our treatment, it increased the hotel nights, the number of hotel nights. Essentially, it increased the number of hotel stays by tourists about 9%. And this effect was larger on the pages that were initially small. So it was mostly concentrated on these pages that were initially small. And that is all what I wanted to say about our study. I welcome all questions and comments and suggestions. And I would also like to say that I continue to work on topics related to Wikipedia.
Next week, we are launching a big survey to study how much people trust Wikipedia compared to other sources. And we are also studying topics like paid editing in Wikipedia by firms to promote their products. So if anyone has question, comments related to any of this work, please contact me. Here is the information. Thank you very much for the opportunity to present this. And please, if you have any questions. Thank you, Marit. It's really interesting. And the paper you wrote got a lot of media attention, I saw. And as you are economists, it's interesting. I would have loved to see the reaction within the Wikimedia community around when this was published, because you say if we extend this to the entire tourism industry, the impact is large. Its impact could be in billions of euros. So it has a remarkable effect with these small additions. I know that it wasn't that well received within all countries. What happened in the Netherlands, for example? Right. So the reactions definitely were very different. So I know that, for example, Italian Wikimedia Foundation has quite a bit invested time in promoting in getting the local areas, local municipalities on Wikipedia, and they have been very happy about our study and using that to ask the municipalities to be more active on Wikipedia. That is very important in Italy because of the copyright laws. You essentially cannot publish any photos of the local sites in Wikipedia without the local municipality specifically allowing it. But yes, indeed, during our experiment, essentially, the on Dutch Wikipedia, we were deleted by a single editor. So all of our editions were right away deleted by a single editor on Dutch Wikipedia. We understood afterwards. So we believe that the reason for that was that essentially a lot of our translations, they were done by people who did speak the language fluently, but in Dutch Wikipedia they were very much direct translations, and that resulted in a fact that what kind of seemed very natural in Spanish wasn't anymore natural in Dutch. And essentially, our material sounded like some kind of promotional material. Yeah. So that was, we understood that that was the reasoning why our additions to Dutch Wikipedia were not welcomed. But it's so interesting because you, the different backgrounds and the different worlds that meet, and you conclude yourself that our findings highlight the value of digital public goods for informing individual choices. That's also what you highlight when you summarize this study. Are there any questions from the audience here or maybe online? No? No questions here. Would you like to add something? It's really a very interesting research you have done, and I'm looking forward to the one you're doing right now as well. Sounds very interesting. Thank you very much. So thank you very much for the opportunity to present it here. And thank you. So I wish you a nice continuation of the event today. Thank you so much. We will make sure that the link to your research will be shared as well. Thank you. Mm-hmm.
Ja, och med det ska vi bege oss från ett antal europeiska länders turistinformation till att titta närmare på det Kalle Eklund ska presentera. Som du är hembygdsforskare och projektledare för Wikiprojekt Hedemora. Välkommen. Ja. Men är det väl ingen som vill? Hoppas jag. Fantastiskt. Jo, jag tänkte prata om Qrpedia. Där kan jag. Här, perfekt. Qrpedia för hembygd och turism. Och hur det kan vara ett väldigt kostnadseffektivt sätt att bidra till turistinformation. QR-koder. Sen igen. Qrpedia är en QR-kod som leder till en Wikipedia-artikel på det språk som telefonen eller plattan är inställd på, om den finns. Det finns jättemånga språk på Wikipedia. Och man leds då till en slussida som heter Qrpedia. Och den känner av vilket språk man har, så skickas man vidare till Wikipedia. Artikeln Hedemora, då när jag skrev den här sliden, var det 29 språk. Kan hända att det tillkommer någon. Det vet man ju aldrig med Wikipedia. Det är det som är så, det är det som är så spännande också, att det kan hela tiden komma nytt. Det är ett uppslagsverk som hela tiden växer. Och då när man gör det som en som ett sådär, projekt för att förmedla viss information, då kan man göra det på olika sätt. Då kan man göra top-down, som på exempel är Monmouthpedia och Umepedia. Då gör man ett stort projekt, man förankrar det och får pengar för det, och man är många som hjälps åt och ser till att man har god täckning och en klar överblick över vad man vill göra. Man kan också göra det från andra hållet. Som Wikiprojekt Hedemora, som jag håller på med här. Då gör man det, då tänker man, okej, okay, här har jag en byggnad. Hur får jag den att komma på Wikipedia? Hur får jag den till en QR-kod? Och sen bygger man pö om pö. Att till engelska, till tyska, kanske bilder, kanske sådär. Så att man gör det inte som ett stort projekt och jobbar sig neråt, utan man gör det litet och jobbar sig uppåt och utåt. Wikiprojektet Hedemora började med en liten, liten kod som är laminerad, eller om den till och med är tejpad på två sidor. En vanlig utskrift av ett papper. Och det är så fantastiskt med QR-koder att det är ju bara en bildfil som man kan skriva ut den som vilken bild som helst. Så vill man göra det väldigt kostnadseffektivt, så behöver man bara skriva ut den och laminera om man vill ha den vattentätt. Och då hade jag en promenad i Hedemora och visade hur QR-koder fungerade. Och utifrån det så var det att ja, men det här kanske man skulle ta och göra någonting vettigt av. Att satsa mer på att ha Wikipedia-artiklar om byggnaderna och då Qrpedia-koder som leder till de Wikipedia-artiklarna. Och idén växte och Hedemora kommun blev intresserade, dåvarande kultur- och fritidsförvaltningen, numera heter den bildningsförvaltningen. Och då fick jag en fundering, kan man kanske göra det här, visa den stora potentialen i det här? Så
då tänkte jag, ja men teaterladan, då hade jag skrivit på svenska. En teaterintresserad person i Finland hade skrivit på finska om den här ladoteatern som står i Hedemora. Så då efterlyste jag hjälp. Det här kommer inte synas för de som är online, men i alla fall så det i korthet, jag sträckte ut en hand på sociala medier och på Biobrunnen på Wikipedia för det. Kan jag få hjälp att översätta teaterladan till flerspråk? Folk hjälpte till, Axel till exempel. Och det kom in fler och fler och fler. Och så på en vecka så kom det in fler språk. Det kom in jättemånga språk. Och det visar på två grejer. Dels att tillsammans så kan man göra mycket tillsammans. Man kan göra insatser. Man behöver inte skriva så mycket om just den här ladoteatern. Men att den finns som just information. Och sen visar den också att man kan lyfta fram den gemenskapstanken till exempel en myndighet eller en kommun i det här fallet. Att då kan man, ja, man kan presentera det för det berörda. Men innan Hedemora kommun fick allting klart med sina skyltar och så, så han stiftelsen Husbyringen hör av sig. Det är ekomuseum i Hedemora kommun. Och de skulle få lite nya turistskyltar. Och de hade hört talas om det här, så de frågade om inte jag kunde hjälpa dem. Och då sina turistskyltar. Och så då jag hjälpte dem med att skriva lite om en gruva och om flottning i Dalälven. Så då på sina skyltar som de satte upp där vid gruvan och på ett ställe till, så då fick de upp första fasta QRpedia-informationen söder om Umeå. så att, först i Svealand med fasta QRpedia-koder för turistinformation. Så det var ju en fjäder i hatten för dem. Men i Hedemora då, om man återgår till det, så inne i Hedemora, så i anslutning till de här bruna skyltarna som syntes där i början med text som fanns på några byggnader, så kom det en QR-kod bredvid. Men sen på vår hembygdsgård, Hedemora Gammelgård, så fick vi stöd från Wikimedia Sverige att göra QRpedia-skyltar om byggnadstyperna. Så kommer man dit på natten och ser stallet och inte vet vad det är för en typ av byggnad, då kan man ändå få reda på att det är ett stall. Och att komma från ett land och säga, jaha, det är ett stall. Eller en tröskloge. Eller så. Så det går ju att ha antingen om en specifik byggnad, om det är relevant nog för en sån, eller att man har att om stall i allmänhet och härbränn i allmänhet, för att få lite vidare blick. Det finns ju fördelar och nackdelar som sagt med om man jobbar uppifrån eller nerifrån. Att det är ju bra att ha den här strukturen, särskilt om man ska ha många aktörer. Om man ska ha ett länsmuseum inblandat, man ska ha kanske en stiftelse som vill finansiera. Man vill kunna ha mätetal och kunna se resultat. Då är det jättebra att kunna ha en, vara många personer, ha tydliga projektlinjer, smarta mål och sånt. Och i samband med det då, att då blir det ju
förankrat hos de olika aktörerna. Det blir ju också det att då blir det deadlines för allting. Om man ska ha smarta mål, man ska ha den typen av verksamhet. Så det, då är det både bra och dåligt att, att det är fasta deadlines. Och det är ju, det blir också väldigt arbetsintensivt att jobba på alla de här artiklarna och jobba på alla de här bilderna som behöver läggas till, alla de här så. Och så behöver man samordna det. Vilket kan vara svårt om man är en liten plats som Hedemora till exempel. Det är inte så många som skriver på Wikipedia och lägger in bilder och sånt där. Och då Wikiprojekt Hedemora är ju då istället ostrukturerat och väldigt löst sammanhållet och självständigt på så vis att ja, man, ja, jag hör av mig lite här och lite där, men det är liksom ja, det där det behövs. Man kan jobba liksom utan att behöva möta de här strukturerade målen och så. Och det gör ju att ja, men det kan växa fram organiskt. Man kan ta saker på och på. Och det gör ju att ja, det blir kanske inte klart till en viss tid, men det kan bli klart. Och det är både för och nackdelar med det. Med hjälp av den samlade kraften, både internationellt men även lokalt, så kan man få det här och bli riktigt bra. Som studiecirklar till exempel, eller att ha det i undervisningen, då får man den här lokala aspekten. Att man kan få en liten ABF-grupp att titta och göra, istället för att göra en hembygdsbok, att man skriver på Wikipedia. Och så ser man ju resultaten direkt med de här koderna. Att, ja, man går ut och blippar på den där och då ser man att ja, men det jag skrev för 500 sedan, det syns ju här. Studiecirklar, ungdomsaktiviteter, såna här språkstugor och sånt. Och även såna här editatons skrivstugor. Ja, det var väl det jag hade. Stort tack, Kalle. Verkligen roligt och det hängde så fint ihop. Precis som någon också säger i chatten med det vi hörde tidigare. Så vi ser... allting. Ja, det hänger jättefint ihop. Har vi någon fråga här i rummet eller i chatten? Ja. Jag är ganska ny. Vi började för vad gäller QR-koden. Ja. Jag tror att det är fortfarande grann. Hur kom du på att QR-koden skulle kunna använda till om det här Wikipedia-projektet? Alltså varför just det här QR och att det är tekniken? Vi får en fråga från publiken om hur du kom på att använda QR-koder och den tekniken för det här projektet. Ja, jag blev inspirerad av Monmouthpedia som jag tog upp i början, det stora projektet. Där i en stad i Wales så hade de ett jättestort projekt med att ha QR-koder på byggnader. Mm. Ja, men stort tack. Kalle, och ja, även du får en väska med lite saker i. Tack så hemskt mycket. Tack. Nu börjar vi närma oss slutet för dagen. Vi har två programpunkter kvar och en är att vi ska välkomna upp Josefin och John och ni ska berätta mer om Wikipedia för hela Sverige. Hur ska det gå med det som händer i chatten här nu, Josefin, när du kommer med oss? Ja, vi får hjälp här, perfekt. Vi får stand in från André istället. Ja, nu har ni chansen. Berätta, vad är det här projektet? Wikipedia för hela Sverige, det låter ju fantastiskt. Ja, jag kan börja. Wikipedia för hela Sverige är ett, som vi har hört lite tidigare under årsmötet, för er som var med då, ett projekt finansierat från Postkodstiftelsen. Och ambitionen med det här projektet är ju då att öka engagemanget i föreningens verksamhet i hela landet. Och det vill vi göra genom att testa verksamhet i att börja med 3 län för att ha någonting att utgå ifrån.
och se vad som funkar där. Och sen försöka sprida de goda idéer som vi kommer fram till i hela Sverige. Och då är det ju projekt som vi vill testa lokalt som sagt och försöka få impact med. Har ni bestämt vilka tre? Vill ni berätta det eller föregår jag något här? Ja, man kan säga att alltså, vi är till och med ännu tidigare stadion om det. Vi har fått alltså, finansiering för den här idén, konceptet. Vi har fortfarande fram den nya projektplanen. Därför finns några frågor i chatten tidigare om varför inte publiceras sådana saker. Därför att det inte finns skrivet än. För de kommande veckorna, och därför tyckte vi att det var spännande att den här dagen, det här fokuset för att plocka upp alla bra idéer och skapa ett engagemang med er volontärer och andra intresserade och potentiella partners för att se vad kan vi knyta an till det. Som sagt, vi har en grundidé, vi har sett ett stort värde, ett behov för föreningen att börja jobba över hela landet, att börja aktivt, alltså inte bara prata om att det ska bli en folkrörelse, inte bara prata om att vi behöver aktiviteter i hela Sverige, utan alltså ta den vad vi tror kommer att behövas, alltså ganska stora investeringar också för att kunna få igång det här på ett bättre sätt. Vi har ju sett, vi har gjort så här punktinsatser under många års tid och känt att ja, men, vi är någonting på spåren, men vi har liksom inte kunnat tagit saker ända i mål eller kunnat fortsätta med över tid och sådana saker. För det har varit så här specifika projektfinansieringar som Kalle nämnde, att ja, men man kan göra en punktinsats och ha en del smarta mål som ska levereras, sen har man gjort det och sen jaha, Umeå Peder, vad hände med det? Det var 2013, så fortsätta med det på ett vettigt sätt över tid. Det har varit svårigheten liksom. Och här tänker vi att med de här stora, längre tidsperspektiv med större projekt och mer pengar så kan vi göra mer och testa också fler koncept i flera olika länder över tid. Mm. Ja, men den här uthålligheten verkar, och känns ju som det man har hört hela eftermiddagen, att det också blir en långsiktighet, en hållbarhet i allt det andra som görs också. Och att den här uthålligheten som det här gör, och att nå ut till fler, att det blir verkligen ett sätt att jobba strukturerat med det. Mm. Men kan ni berätta något mer om hur det är tänkt att ni ska arbeta vid sidan av den här identifieringen av att börja i tre län och så vidare? Mm? Ja, men jag tror att för er som har varit med lite längre i föreningen så kommer det inte vara bara massa nyheter, utan vi vet ju att det finns koncept som har funkat lokalt i Wikimedia Sverige tidigare också. Och det är liksom det vi vill försöka bygga vidare på och sprida. Och kanske liksom tweaka lite på de orter där det behövs. Men det vi utgår ifrån är ju liksom samarbete med lokala aktörer som vi har hört här. Liksom hur kan man knyta ihop alla de här olika hembygdsrörelsen, ungdomsrörelser, lokala museer, bibliotek såklart, som vi ju alltid har samarbetat mycket med och som är en arena för den fria kunskapen. Vi vill göra skrivstugor lokalt. Vi vill göra fotosafarin där vi går ut och fotar till Wikimedia Commons. Men skillnaden blir kanske, eller utvecklingen, att vi kan hitta nya partners. Att det kanske är en orienteringsförening som går ut och fotar fornminnen för att de springer ändå på de platserna. Ja, men då har vi hittat liksom en ny målgrupp som kan ta det arbetet vidare. Så det är väl en av de saker som vi tänker kan ske. Och jag också just att försöka att satsa på att inte att göra punktinsatser och tänka att om vi nu kommer till, vi försöker skapa ett lokalt engagemang. Det är ju ofta svårigheter att man kör en presentation, folk blir lite inspirerade, de kanske kommer igång lite grann, sen dör av för att det inte finns någon fortsatt aktivitet som sker på orten. Och här kan vi tänka att vi kan jobba både intensivt och långsiktigt. Och det har vi liksom inte riktigt haft möjligheten för tidigare. Vi har under åren här haft tusentals workshops och presentationer som har varit på olika platser i landet. Men det är ofta varit att man kommit till en skola en gång. Eller man har kommit till ett museum en gång. Och så har man gått vidare till en annan plats som är spännande och bra. Men här är det också att göra lite mer flöda staden med Wikipedia på något sätt. Att just att se att här, det är flera organisationer som håller på med det. Man hittar flera platser som kan göra det. Man försöker dra samman dem, skapa nätverk lokalt och liksom dra in fler volontärer som kanske, som vi var inne på, som har olika intresseområden, som kanske har olika bakgrunder och orsaker till att de vill engagera sig, men att man försöker få dem i samma rum och därigenom få dem att prata om Wikipedia och ha det som en brygga mellan de organisationerna för att det blir en sidaktivitet för en scoutkår eller vad det kan vara, utan att de dras in i det här nya nätverket. Det låter som att det sänker trösklarna ytterligare för ett engagemang. Mm. Och kanske framförallt för nya grupper som vi inte har nått hittills. Alltså, hur kan vi öka mångfalden bland volontärer och medlemmar så att
vi får mer fri kunskap från flera olika perspektiv. För att vi ser ju att om fler perspektiv blir representerade så kommer vi liksom närmare den fria kunskapen, liksom all världens kunskap som vi ändå vill famla. Och då räcker det inte att det är en begränsad mängd människor med en begränsad mängd bakgrund som gör det här tillsammans, utan vi behöver fler perspektiv. Och där tror vi att vi kan nå fler grupper genom det här projektet. Kanske samarbeta med kulturföreningar eller ja, men som vi pratade om, ungdomsrörelsen. Eller, Men det låter lite som det här tåget som du beskriver också för Wikipedia på hela Sverige, att det också kan skapa ett ytterligare medieuppmärksamhet också när det liksom är en slags rörelse som pågår under en period. Men den här initierade gruppen som tittar på det här nu eller finns i det här rummet, vad kan de göra för att hjälpa till med att det här projektet ska bli så framgångsrikt som möjligt? Det finns ju jättemånga sätt såklart, både för att vi kommer ha aktiviteter där det behövs, där vi behöver stöd från aktiva volontärer som vet hur det går till, så att säga. De här exemplen som jag har lyft här idag vill vi gärna framhålla på olika platser. Kulpedia är ju ett jättespännande koncept som Kalle pratar om, med små resurser och hyfsat enkelt föras över till andra orter. Man behöver inte alltid komma på allting. Vissa vill ju göra det, komma på allting själv och starta nytt, men det finns ju också att kunna bli inspirerad av tidigare liknande initiativ som inte sänker tröskeln. Det är ofta mycket man behöver sänka tröskeln för att folk ska komma igång när det är någonting nytt. Man behöver inte göra det absolut svåraste konceptet från början, men att ja. Och där hittar de här bra exemplen som man kan lära från och sen framhålla dem. Och sen är det som sagt, det är ju alla som börjar ska ju ut på våra plattformar. Och där behövs det ju finnas stöd, alltså hjälp för att komma igång. Och där är det ju, det finns ju många publiken här som är aktiva på plattformarna och kan ge den guidningen där. Var en trevlig förmötande är ju värt oerhört mycket i sådana sammanhang. Jag tänkte på det du sa med synligheten, om just det. Jag menar, det tycker jag, Kulturpedia-projekten alltså, har ju haft en otroligt framgång med sådana saker, just lokalmedia som plockas upp och att faktiskt framhålla som det är spännande för att ja, den lokala orten lyfts fram, och det blir också något relevant att skriva om då. Och där ser vi också med Wikilabs-projekten, Wikilabs Monument och Wikilabs Earth, att ja, har man det lokalt kan man göra en lokal koppling till att menar, er orts spännande historiska monument finns nu på Wikipedia och vann tävlingen. Oj, då skriver jag lokalmedia om det plötsligt. Hitta de här kopplingarna för att få synlighet till det lokala har vi sett i en tidigare projekt att det är väldigt effektivt för att få. Ja, det ska lyftas upp. Man tävlar ju alltid med alla andra spännande projekt för att synas liksom. Och jag tänker också apropå vad man kan hjälpa till med. Vi tänker ju att det kommer behöva hållas utbildningar också, till exempel. Och då finns det ju en massa experter i det här rummet, digitalt och på plattformarna, som kan inte bara guida utan faktiskt också konkret liksom, lära folk. Ha ett evenemang där man pratar om hur man skapar Wikidata-objekt eller hur man laddar upp bilder till Commons eller så. Det behöver vi ju som komplement till det digitala kursmaterial som vi håller på att ta fram och skapa. Så tror jag att det kommer behöva hålla en del fysiska träffar också, så att de kan liksom, också nå olika målgrupper och nå fler. Så det ser vi också alla möjligheter för befintliga gemenskaper. Man kan också nämna att teknisk kompetens finns i mycket av i rummet och i rörelsen. Och det kanske inte alltid om man når, om man tänker om vi har riktade insatser mot grupper som inte är speciellt aktiva online just nu, men de kanske har stor kunskap och vill bidra. Ja, kan någon tänka sig att sköta Wikidata-delen av det hela, så hjälper ju det väldigt mycket om några levererar alltså texter för artiklar eller att man knyter samman bildmaterialet till Wikidata och sådana saker. Så det finns ju mycket att göra runt omkring så att säga, som kan stärka att materialet som läggs upp får mer synlighet och blir mer effektivt använt. Så det är ju superviktigt. Och sen har vi ju ett begränsat nätverk med kontakter. Där är det ju extremt viktigt att många fler medlemmar hjälper till och kanske skickar idéer till oss så att vi kan koppla ihop våra organisationer med era organisationer så att säga, för att få fler kontaktpunkter. Otroligt spännande projekt, och jag tror absolut att det här kommer bidra till att man slipper konstatera att medlemstillväxten inte har varit så stor. Det här kommer bidra till att sätta Wikipedia som en folkrörelse på kartan i Sverige, och också skjuta in i diskussionen om fri och öppen kunskap. Det är helt rätt tid för det sammantagna på något sätt här.
Har vi någon fråga i chatten? Ja. Vi har en fråga från Jamainani. Det är någon typ av en gammal idé med den ambulerande Wikipedia-bussen i det här projektet. Ja, det var en gammal projekt idé. Vi hämtade en buss på folkminnesarkivet. Ja, alltså den ambulerande Wikipedia-bussen. Kan vi dra en snabb dragning om det handlade om två rader. Det handlade alltså om att vi skulle istället för att satsa på att ha fysiska evenemang på alla platserna, skulle man ha, alltså med att man behöver till en lokal, så skulle vi ha en Wikipedia-buss som vi skulle utrusta, så man skulle kunna ha den och köra till de olika platserna, ha volontärer och personal i den och så att säga slå upp det på torget, och där kan man komma in och lära sig skriva, så att säga, sådana saker. Det var ett sätt att hålla ner kostnaderna för både resor och lokaler. Vi har ingen dagsvägt plan på att ordna den här bussen, men det är fortfarande en rolig idé. Så att den är ganska kostsam. Jag börjar titta lite mer. Någon annan mer fråga här i rummet kanske? Ja, här har vi en fråga. Bara en liten fundering egentligen. Jag är från Peru och jag har varit för att möta här också. Jag tänker lite på framtiden och det här är just det. Alltså, jag tror att det finns organisationer som har bra syfte och jättebra att man har intention. Men tyvärr som makten ibland beväntar eller stimulerar, antingen hjälper eller bromsar. Och som jag tänkte, till exempel Skype, det var liksom uppfunning av någon som forskar i Uppsala universitetet. Sen kommer Microsoft och köper upp liksom, och det blir en Microsoft som ägare. Just nu WhatsApp och sådana medier också köps upp liksom, av sådana stora företag. Jag vet inte vad som händer med Wikipedia och Wikimedia. Just nu till exempel vi kämpar på att Julian Assange från Wikileaks ska inte liksom, lämnas liksom, i USA. Och det är mycket som handlar om makt och sånt. Wikimedia som det som vi jobbar med på i samma linje. Det är gräsrotsrörelse och uppmuntrar mest av offentligheten och sånt. Men man vet att till exempel just nu i kriget med Ukraina och så där. Informationen har blivit begränsad. Så det är helt enkelt instängd allting som kommer från Ryssland till exempel. Det är ju fast som att det har varit någon sorts tredje världskrig. Alltså, men de är fast med informationsnivå kan man säga. Jag tänkte prova lite hur ser det ut bara om framtiden, alltså, vilka som hjälper oss och vilka som hotar oss. Det kan hända att Wikileaks kan bli saboterat på någon supermakt också eller något företag. Det jag tänkte lyssna lite på. Ja. En väldigt vid fråga, men väldigt relevant från publiken. Och apropå tematik för kommande Wikipedia-dagar, men en generell reflektion från er som ju jobbar med Wikimedia Sverige över just frågan gällde ju framtidsperspektivet, sett i ljuset av hur andra tjänster köps upp eller vad som händer i utvecklingen när plattformar växer eller försvinner. Hur ser ni på att säkra Wikipedia så som det ser ut idag för framtiden? En nätt fråga vi tar här. Ja. Nej, men jag kan väl säga att vi har ju sett en del påverkansaktioner kopplat till Wikipedia i konflikter och inte minst i val. Alltså nu är det ju val i Sverige i höst, och i Tyskland och i Frankrike så har det pågått påverkansaktioner mot Wikipedia där artiklar har redigerats för, inte för neutralitetssyfte utan för propagandasyften. Och det är ju någonting som vi måste tillsammans slå vakt om. Jag vet ju att här i rummet sitter det enorm liksom, kompetens och engagemang på plattformarna för att bevaka just att detta inte händer. Men det är klart att det finns risker, och om krafter som vill skapa obalans på Wikipedia skulle på riktigt gå samman och försöka, då skulle det vara väldigt svårt att stå emot. Och där behöver vi jobba med utbildning, upplysning, prata om att det här kan vara en risk, men också hur vi tillsammans kan försöka slå vakt om neutraliteten både på plattformarna och som förening. Jag tänker tillägga på det, just att koppla in till det här projektet, men plattformarna är ju inte starkare än den gemenskap som finns på dem. Så att stärka gemenskapen och bygga upp en större gemenskap ökar också, minskar sårbarheten helt enkelt för påverkningskampanjer. Nu är vi inne på det här, kommer det stora riktade attacker så att säga mot
mot plattformarna som har skett i en del länder och på en del språkversioner där det har varit specifika politiska grupper som har försökt att ta över med viss syfte, viss del av artiklarna, och så har det ju varit stora utmaningar. Vi kan ju ta exemplet med den största nya exemplet var ju med Kina, där Wikimedia Foundation till slut gick in och flyttade, eller tog bort rättigheten för redigering från ett stort antal av administratörerna, vilket ju var något som aldrig har skett tidigare, för att det visade sig att det var statsstyrt redigeringen. Och det här har ju, det är första gången det har skett, det var förra året. Så det fick ju lite nyheter om det. Men och det var ju så att säga extremen när det, så att säga, plattformen inte har klarat av att skydda sig själv från väldigt, väldigt omfattande och sofistikerade attacker. För det svåra är ju inte när det kommer 50 idioter som försöker att ändra en artikel. Det svåra är ju när det kommer att folk har en ordentlig plan och gör det under lång tid och verkligen har tänkt till på arbetet för det. Så det finns ju liksom, det är inte bara mängden så att säga, det kan ju vara taktiken också. Vi har ju sett en del företag som har köpt in konsulttjänster med alltså folk som har skrivit i väldigt många år på Wikipedia innan och haft bra redigeringar i många år. Så har de av någon orsak bestämt sig för att nu ska jag kapitalisera på det här och sälja min expertis, och går från att vara en positiv redaktör till att skriva tveksamma artiklar. Och där är det ju extremt svårt att hantera. Det täcks ju då. Det är ju framförallt gemenskapen som gör det. Även det sker en del saker från Wikimedia Foundation sida att försöka underrätta sådana saker, och en del aktiva liksom insatser runt i Sverige. Mest är det ju själv modererat av gemenskapen. Och där är det viktigt fortfarande. Så att ju mer vi kan göra för att stärka, för det är det som föreningen alltid försöker göra, är ju att försöka, hur kan vi ge verktygen för det? Och antalet personer som börjar bidra som har de verktygen att öka det så mycket mer. Sen har vi en fråga om uppköp också. Där har vi ju tacksamheten att Wikipedia är ju fritt licenserat och driftas av en stiftelse som inte har det intresset och en stadgan inte får göra det. Så de kan inte sälja, så att det har nu en endowment på 1 miljard kronor. Så driften kommer att funka. Men ett stort tack, och det ska vi väl bära med oss för att knyta ihop säcken här med just projektet Wikipedia för hela Sverige, som är så, kommer vara en stor del av verksamheten under det kommande året, att det handlar om gemenskapen och en aktiv gemenskap med fler medlemmar. Det är väl en fantastisk sätt att summera det här. Ja, vi kommer lägga upp det här materialet när vi har börjat producera de kommande 2 veckorna på vår wiki, så att vi tar gärna emot feedback och tankar och där, förslag på konkreta förslag på hur vi ska lägga till saker eller ta bort saker. Stort tack! Jan. Och nu kommer vi till dagens sista punkt, och då bjuder jag upp Mattias igen, för att du ska för 50 år i rad dela ut Wikimediapriset. Ja, välkommen! Tackar! Då ska vi se. Jag kan inte säga att det är dagens höjdpunkt. En av flera höjdpunkter. Och riktigt trevligt. Precis som Britt sa, så har vi någonting som heter Wikimediapriset som har delats ut flera gånger. Wikimediapriset delas ut årligen sedan år 2017 och tilldelas någon som agerar eller har i enlighet med Wikimedia Sveriges vision och för fri kunskap. Och nomineras då utav medlemmar i gemenskapen eller några som nappar på de tillfällen när vi ber kom in med nomineringar utav någon som har verkat för fri kunskap här. Och om vi då tittar på vilka som har fått priset genom åren, så är det ganska roligt att 2017 har nästan en anknytning till det vi pratar om idag. Nämligen Holger Elgard, som var den första pristagaren. Och han fick ju för sitt intensiva arbete med att skriva artiklar om Stockholm framförallt. Där har vi liksom det som inspirerade mig i Göteborg också. Där. Så att det var det som var motiveringen där, Stockholmsrelaterade artiklar. 2018 då fick vi en annan karaktär på priset, och gick det till användaren Tegel för det intensiva arbetet med att mota klotter på Wikipedia och upprätthålla att Wikipedia är trovärdigt, kan man säga där då. Och Tegels insatser där. 2019 då hade vi ytterligare en karaktär på det. Då gick det till Magnus Olsson, och det var mer för hans sätt att agera och ta hand om nykomlingar, moderera diskussioner på Wikipedia och tillsätta att vi har ett allmänt gott samarbetsklimat där.
2020 gick det att använda en Akiram för insatsen att skriva kvinnobiografier. Så då tittar vi lite grann på mångfaldsperspektivet och bidragandet utav utvecklingen av artiklarna på Wikipedia. Och förra året, 2021, då gick priset till användaren, eller ja, till Jan Ainali för hans generella arbete på både plattformarna och fri kunskap rent generellt. Då. Och då kommer vi ju till den spännande frågan. Vem har nominerats och vem har styrelsen utsett då till att ta emot Wikimedia-priset 2022? Och då har jag glädjen att säga det att priset för 2022 tilldelas användaren Larske som sitter här. Och vad är då motiveringen? Larske är en wikipedianen som andra wikipedianer vänder sig till med frågor om statistik och wikidata som snabbt och med stor vänlighet ställer upp med hjälp att ta fram listor och data och förklara dem. Han hjälper till med att få diskussioner att utgå från fakta istället för tyckande. Han delar med sig av råd och hittar kluriga lösningar. Larske är en av de användare som fungerar som en brygga mellan Wikipedia och Wikidata och som åtnjuter stort förtroende hos gemenskapen. Och därmed så skulle jag vilja överlämna det här diplomet. Du kommer att få det inramat sedan, men vad jag förstod här så var ramarna någonstans i arkivlådan efter flytten då, så att vi får en annan version sedan. Varsågod. Jag ska säga någonting. Tack så mycket för utmärkelsen. Jag tycker det var roligt att höra på formuleringen att även en som har på Wikitomtar som jag inte gör då, och putsar och polerar det som finns och försöker göra kluriga saker istället för att kanske skriva de långa fina uppsatserna och artiklarna också uppmärksamma. Och det är ju roligt att det dyker upp någon fråga, kan vi få hjälp, och du kommer med någon statistik kring artiklar här och du hjälper till att här kan vi skapa nya artiklar baserat på vad vi har på Wikidata och lägger ut det på kartversioner och så vidare. Så det är ett arbete som uppskattas och är viktigt. Allt som kan mätas ska mätas. Ja. Och allt som kan sorteras ska också sorteras. Ja. Bra, tack. Då ska vi avsluta. Ja, det kan vi väl göra tillsammans lite. Jag ska stanna kvar här. Ja, säga, för jag känner ju att det här är ju det perfekta avslutet på dagen och vad allt arbete handlar om. Och jag älskade din summering av de tidigare pristagarna som också lyfter upp de olika aspekterna. Ja, det här blir bara längre och längre, för jag måste ju börja 2017 och gå framåt. Men det hänger ju ihop. Men det är det jag tycker är så intressant, att vi får in och nominerar personer med olika insatser som alla verkar för fri kunskap. Inte bara någon som skriver artiklar om hembygd eller något sådant, utan vi har fått fri kunskap, vi har fått den som håller ihop gemenskapen, den som bidrar med att hjälpa övriga gemenskapen och så vidare. Så att jag uppmanar er att redan nu börja fundera på vem eller vilka vill ni nominera inför nästa år, så att vi kan dela ut ett pris då också. Fundera på det, skicka in på styrelsen. Någon gång i januari, februari kommer vi utlysa. Så ni får börja tänka redan nu. Mm. Ja, men det här är perfekt avslutning på dagen. Men man måste ju passa på att tacka kansliet för ett fantastiskt ihopsatt program. Alla som har pratat, alla som är med online och alla ni som har valt att avsätta den här strålande vår eftermiddagen tillsammans för att fortsätta slå ett slag för fri kunskap på det här sättet. Stort tack allihop! Ja, och tack Britt för att din insats att moderera den här eftermiddagen. Det har varit strålande här och jag tycker att vi ger Britt en stor applåd. Så, tack för att ni har varit här idag.